Hallå där, ära Liskolp. Välkomna till Flipups sändning av Nationella Touren, deltävling 3. Häppla Bruk i vackra Östergötland. Vi ska ta igenom den här sändningen ikväll. Simon Tärbrandt Säf som heter jag. Jag är en del av Discord-podden och med mig har jag Rickard Sköld. Stämmer bra det. Kul att vi är tillbaka. Ja, visst känns det bra. Mm. Det är alltid trevligt att följa lite härlig nationell topp-discord. Minst den här gången. Det är så här då att Flipup Collective, som Discord-podden är en del av, där har vi också levande video och fin film och Google Productions. Och vi är ett samarbete tillsammans med Svenska Discord-förbundet kan vi säga, för den här satsningen framåt. Och det här är ju som sagt tredje gången som vi kör nationell tour, och vi har även haft med Svenska Mästerskapet från Ale som vi har sänt, och det har varit lika roligt det. Så om ni missat det, gå tillbaka och kolla på vår YouTube-kanal och passa på och tryck på subscribe-knappen som man säger när den är igång. Självklart. Och i kväll ska vi följa FPO som du sa också. Sen om 2 veckor så har vi avslutningen i Hässleholm med MPO. Så det finns lite kvar. Spänning. Ja. Mycket att se fram emot. Först och främst ska vi nu ta oss igenom 3 stycken rundor. Där vi följer först feature card och sen lead card då på FPO mycket riktigt. Det ska bli väldigt trevligt. Vi kommer säkerligen säga hej och välkomna till runda X och Y och så vidare. Så ha överseende med detta. Vi kommer även att klippa det till en postproducerad sändning senare. Men för er som är med här ikväll live, så tror jag att ni kommer få ut lite extra utav den här sändningen. Vi kommer ju ha lite olika giveaways och annat längs med vägen. Så häng med i chatten, ha trevligt, var glada och följ härlig discgolf, så kommer det här bli en fantastisk kväll tror jag. Är det något annat vi vill ha sagt innan vi går vidare, Rickard? Jag tror inte det. Inget som vi inte kan säga medans vi kör. Nej, precis. Vi har en lång kväll framöver här, så det är bara att flika in med diverse information längs vägen. Då tänker jag att vi ska hoppa in i första rundan här så smått. Först en liten giveaway. Då drar vi igång som sagt med Nationella Touren D-tävling 3 FPO Feature Card från Häppla Bruk. Det är från den 1 september. Jag som är Simon, det här är Rickard, Discgolfpodden, en del av Flipup Collective. Det är dags att kolla på discgolf återigen. Vi brukar ju vilja börja allting med en giveaway. Det är en härlig och fin start. Vad har vi här, Rickard? Jo, här kan man få en sån otroligt läcker Musket Fire and Ice Die. Och då får man ju i chatten vara aktiv här nu då och svara på frågan: vilken disk är din favoritputter? Jajamän. Shouta till Time Flies Disc Golf. Det här är mycket bra. Den skulle jag vilja ha. Det såg cool ut. Ja, det gjorde den faktiskt. Något annat som ser coolt ut så skulle jag vilja påstå är våra ärade spelare som vi ska få följa under den här sändningen. Så jag tänker att vi ska hoppa in i kvällens player profiles. Och först på 10 kommer vi ha ingen mindre än Niloufar Mosavar Rahmani, som är en legend från Norrköping. Hon har bland annat vunnit EM-guld 2005 redan och har spelat sedan 90-talet. Då var de andra på det här kortet absolut inte födda. Till exempel Matilda Ringbom från Tyresö, som bland annat har vunnit SM och EM-medaljer i juniorklassen. Men hon har ju vunnit Nationella Touren förr också, bland annat på Järva 2019, mycket meriterande seger. Och Ella Taylor känner vi vid det här laget, Simon. Forehand-dominanta kastaren från Forshaga. Hon vann ju också första deltävlingen i Västervik och har en 3:e plats från Falun, vilket gör att hon ligger väldigt bra till för att kanske ta hem hela touren här.
Mycket spännande. Nu är det hål 1 som vi dyker in i. Ett 88 meter långt hål som är lite förrädiskt till starten där. Vi ska genom en lucka som dessutom har OB nedanför. Så träffar man träd är det risk att man träffar det där OB också. Se upp för detta. Och sen så har vi greenen som slutar något ner mot högersidan. Och så även en bilväg som är OB lång på vänstersidan. Den tror jag vi ska slippa. Först ut alltså Nilo som hon kallas. Rutinerad, duktig på att träffa linjer som vi ser här. Sticker iväg lite tidigt. Vänster. Väldigt tekniskt hål för en högerhänt backhandkastare, va? Ja, jag tror att Ella gillar det här hålet. Det är ganska bra forehandhål. Även om det går att shapea en sen turnad backhand också. Ser lite låg ut där, ja. Precis. Vi kommer som sagt få se många forehands här ikväll. Jag tror att Falun-sändningen så räknar vi till en kanske backhand. Kanske två. Ja, men något sånt. Mm. Hon är tydligt forehand-dominant. På samma sätt som vi påstår att Nilo är tydligt backhand-dominant. Ja. Ah. Hon försöker med den svåra backhand-turnovern. Mm. Den är något tidig vänster. Tråkig start, men ska man göra ett misstag kanske första hålet är rätt okej. Okay. Då kan man ju faktiskt säga att det är många hål kvar. Ja, exakt. Det kan hända att de kan ta sig upp och ner för... just då, hon är tid där. Ja. Just det, och sen OB på den. Ja, det är tuff start, men det är som du säger, Erika. Det är många rundor och många kast kvar. Snyggt framspelat där. För just det där är en kommentar som är lite av en... Det är inte alltid den uppskattas som uppmuntran. Så att nej, kanske inte i stunden. Ska vi se, då har vi Ella på liknande position som Matilda då. Fast på ett par kast tidigare. Och vi ser lite scramble forehand från Nilo. Det är snyggt. Väldigt vackert. Har vi ju en spelare också i Nilo som har väldigt mycket erfarenhet av olika typer av frisbeekastande. Ja. Oj, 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 vilken start. Det är klart värt att se en gång till. Ja. Den, frågan om den var i cirkeln ens. Ja, det kändes som det var 10 meter i alla fall. Ja. Mycket skönt att få en sån putt på första hålet. Ja, verkligen. Och det hade nog känts lika skönt för Matilda att spara ett kast där också. Men typiskt som man måste skaka av sig bara. Ja, ja men det är så. Glömmer av hål 1 och så går vidare till hål 2. Det är tänket för Matilda just nu. Och på hål 2 ska vi få svänga vänster istället med ungefär samma avstånd. 85 meter. Tight korridor här. Jag tror att vi kommer få se ganska mycket drivers här på grund av de sista tränarna till vänster om inte annat. Man kanske vill ha lite skip om man vill ha en tydlig fade. Sen fade också. Absolut. Prio 1, träffa luckan. Prio 2, ta sig lite vänster för att få en kortare putt. Absolut. Ungefär så där då, va? Ja, det såg ju väldigt fint ut. Ja, det är lite instajt, men det gör ju ingenting. Nej, det där var bra gjort. Man fick så härlig flip-up också i släppet där. Ja. Tufft forehandhål, men bra vinkel på den. Ja, det är ju det här som är grejen. Oh. Ja, den kunde ju också gått igenom faktiskt. Att hon... har ju de där kasten. Mm. Men jag får den. Där ser ju ut att vara det perfekta. Ja. Men lite mer. Ja. Ja, exakt. Men vi har ändå puttar för birdie här även om ingen är självklar. Ja. Vilken härlig bounce back. Ja, verkligen. Den har ett spel här, men hon ska täppa i för paret då, ja. I bakgrunden där. Det löste hon ju fint. Med de där puttarna som Matildas, när de liksom går via toppen på korgen. Ja, exakt. På korgkanten. Det är riktigt nice. Vi tar oss till hål 3. Ett ganska så tufft par 4 där man vill komma
komma långt, akta sig för mandot på vänstersidan här och dessutom hålla sig lite åt höger för att få en bra vinkel in på andra kastet. Och sen så är det så här halvskyddad green med de här högstubbarna runt omkring som absolut ska gå att navigera, men de kan också ställa till det. Men jag skulle säga att första kastet här är det viktiga. OB både höger och vänster. Eller ja, OB höger men Omando vänster ska jag säga. Matilda klättrar uppåt i kastordningen. Det ser ju himla fint ut. Kanske ja. Lite tajt på vänsterkanten. Ja, det krävs också ett väldigt långt kast om man ska ha den här bra vinkeln. Det är nog lätt hänt att man får den här backhand highsen in. Och så vill man ju inte gärna kasta OB rakt fram där. Nej. Liknande kast för Nilo. OB blir ju ännu mer tydligt när man ska försöka komma på den. Ja. Det är nog lätt hänt i det läget då att man blir, som du säger, man blir rädd för aerobet och inte vill fejda ut mot höger. Så en liten överkompensation där kanske. Jag står så. Ja, korgen är ju... Vi diskuterar om riktningen som ska ställa sig med stansen så att det är i linje med korgen då och inte mandot som det var förr i tiden. Då får vi också en känsla för ungefär hur brant den här kurvan var. Mm. Och där fick vi ett fint backhandkast från Ella dessutom. Ja då, ska vara ett snällt inspel för paret där. Matilda lite mer aggressiv. Oj. Ja, nu vet vi hur man ska spela hålet ja. Inför de kommande två rundorna. Ja, det var snyggt. Hon tog liksom det här huvudgapet också in mot korgen där. Ja, det är nästan lite onödigt snyggt faktiskt. Ja, exakt. Det var också bra gjort. Forehand, backhand, forehand. Ja, spännande vägval där också. Mm. Som sagt, det jag skulle säga där på hål 1 är ju att Nilofar har ju spelat väldigt mycket allround med väldigt stor framgång också. Mm. Jag hade kunnat vara ett DDC-kast det där liksom. Ja, exakt. Ja. På Discord. Och precisionsgrenen och liknande också. Ja då. Till detta också har hon haft världsrekordet i längd. 162 meter. Det är inte mycket hon inte kan. Nej, hon har många strängar på sin frisbee-lyra. Ja. Denna Nilofar. Ja. Två birdies, det är en bra bounce back som sagt efter en triple bogey på hål 1. Hål 4, Rickard. Ja, här har vi ett av banans kortaste hål. 66 meter, men det är ju lite uppför också. Som man ser på bilden här. Och en högersväng in här på slutet. Så att, här kan det hända grejer ändå. 66 meter låter lätt. Ja, skenet kan bedra som man brukar säga. Det är som sagt många träd i vägen. Och lite upphöjning där på korgen också. Ska också spinnas. Wow. Ja, den perfekta linjen. Träd innanför bullsa inte så mycket att göra åt. Nej. Jag ska säga det att damerna här spelar ju på den gula slingan på Hävla Bruk. Det finns ju också en röd slinga som är ganska nyanlagd där herrarna spelade på nationella touren. Linjer där, är den lite hög kanske? Ja. Den ja, det var perfekt i alla fall. Ja. Ja. Putten finns. Det gör den definitivt. Hon verkar ju het på puttningen hittills, Ella. Så ska nog kunna gå bra det här. Ja, där tyvärr. Ser ut som. Så långt ungefär. Ja. Träd i bullseye som sagt. Ja. De är lagligt byte. Precis. Man kan inte bli för arg på dem. Nej. Eller så just det man ska bli. Ja, nu börjar jag bli lite sur på dem faktiskt. Bort med det där. Ja, kontrollerat. Och det här innebär ju alltså att trots att Matilda började med en triple bogey som vi hädan efter slutar prata om. Ja. Så har hon alltså tagit in alla de tre kassen och också tappade på motståndarna. Ja, det är ganska otroligt faktiskt. Väldigt snyggt. Ska jag också säga att birdien på förra året på hål 3 där som sagt ett tufft hål. Hon var ensam om den birdien i hela fältet. Mm.
den här rundan. Det var ju, spelades som det näst svåraste hålet. Ja. Vi går vidare till hål nummer 5. Då har vi 96 meter, lite nedför. Här vill man bara hålla det så rakt som man bara kan. För går man vänster eller höger så är det mycket träd i vägen som vi kan se på drönarvideon här. Det finns en väg helt enkelt. Ja, i alla fall en intended. Ja. Och där ser vi en tidigt släpp. Det var säkert en blöt disk. Vi ser att det är lite ruggiga förhållanden här. En early release där med, fast från andra hållet. Här ser det vackert ut. Mycket bra. Ja, det är bra gjort. Standstill från Ella. Sugs upp av blåbärsriset. Ja. Väldigt fin fairway och miljö på det här hållet måste jag säga, med tanke på att den här banan är färsk. Relativt färsk i alla fall. Ja, men det är en ganska ny bana och den har blivit väldigt fin på kort tid. Det är ungefär det du försöker säga. Ja. Jag håller med. Ja. Och ett tufft läge för Matilda där givetvis. Det såg ut att vara mestadels en vägg av träd. Mm. Nu finns ytan. Och det här med kraftet, väldigt fint. Om Norrköping och Värmland, det är ett och samma card här. Ja, och där fick vi en backhand. Ja, det var nummer 2 för rundan. Mm. Oj, nej. Ja, den curlade upp till slutet. Men man blir alltid lite orolig när man ställer sig på högkant vid greenen. Ja. Särskilt när det finns OB där bakom nere till höger. Mm. Det blev ett par buggis här för fältet. Lilo ska väl tappa in sitt par åtminstone. Efter en fin drive. Och nästan att hon satte birdieputten. Här, utan OB eller mandatories och annat sånt. Bös. Rätt fram här. Sväng vänster. 98 meter. Det här är en tuff par 3. Väldigt tuff. Det är väldigt svårt att nå fram till cirkeln här. För att den här kurvan är så pass skarp. Och du behöver vänta. Det är svårt att gena kan man säga. Ja. Och höjd. Det går ju att ta ut höjd och marginaler ut till höger. Men nu vill man inte göra hur mycket som helst heller. Det är fritt i luften där i alla fall. Nej, det ska bli intressant att se. Jag gör ju Nilo ett ganska bra kast, men det är fortfarande lite kvar. Men hon har dock en cirkel 2-putt skulle jag tro att det där är. Ja. Och det är bra. Alltså, man lockas ju gärna att gå väldigt tajt på de här. Sådana här hål också. På vänstersidan, på krönet där. Ja. Lätt att fastna och kicka snett bakåt. Eller? Man är ju hellre
lång höger, eller vad ska man säga, i det här fallet lite kort höger då, som de här är ändå tar tidigare här på vänster sidan, så tycker de gjorde helt rätt här tjejerna. Ja. Som sagt, en tuff birdie, men sätter man det här i initiala luckan som tjejerna gjorde här, så ska det ju vara ett ganska smärtfritt par åtminstone. Ja, det ser ut att kunna bli det för alla tre här. Ella fick ett träd i vägen i och för sig. Nej, har vi några tap-ins här? Och för er som inte har varit i Hävla bruk, eller varit på Hävla bruk som man får säga när det är en bana, så befinner vi oss i allra nordligaste delen av Östergötland. Mm. Nästan på gränsen till Sörmland. Precis. Och då ska vi till hål nummer 7 här på gränsen till Sörmland. Och det är ett par tre på 93 meter som är ganska mycket uppför. Vi ska över en väg som inte är OB, men däremot har vi ett mando strax innan. Så se upp för det. Och så sen ta sig till den här greenen där vi vill se upp lite för vänstersidan som är lite av ett slukhål. En sänka där som gärna sväljer några diskar. Bra vinkel på den disken. Mycket bra kast. Glider över krönet. Graciöst. Precis så. Bra fart i disken där. Så lite för mycket nästan så att du går över på högersidan. Men det är kul att se en sån snap med backhanden. Sisterna Taylor är nöjda, det gillar vi. Pratar ju för övrigt om att Nilo har mycket erfarenhet från allround och sådär. Ska vi inte glömma att Matilda har ett VM-guld i allround, i juniorklass. Hon har också erfarenhet där, ja. Trots sin ringa ålder. Ja, precis. Bra inspel där från Ella. Jag kan nämna att det här var ett av de lättare hålen. Nämligen näst lättast på rundan. Och det kan man ana lite hur det spelas här också. Det ser inte ut att vara några större problem för gänget. Och se hur länge regnet håller i dessutom. Det är ju alltid lite tråkigt att spela i regn framförallt. Och vi som sitter tryggt i studion här har inga problem med det visserligen. Men nej, och det är ju jämnt än så länge. Ja, det är det. Mycket spännande. Vi går vidare till hål nummer 8. Då har vi ett par tre här, Rickard. Ja, precis. 80 meter. Där vill man gärna svänga runt lite. Vi har ett mandatory på vänstersidan ungefär halvvägs också som man ska se upp med. Man måste alltså gå till höger om det. Mm. Men det är lite kringelkrok. Här kan man ju tänka sig en högerhänt backhand på flex kanske. Ja, men precis så. Det är väldigt udda form på den här fairwayen. I alla fall om man vill liksom göra den så stor som möjligt så att säga. Sen går det ju att säkert ta en fade i slutet. Men då gör man luckan lite mindre. Ja, får man gå under de där grenarna som Nilo gjorde. Mm. Men i stort sett väldigt bra. Ja, men det är någon liten buske där som man får brottas med. Men annars ser det rätt så stabilt ut. Det känns som att Matilda också brottas i samma buske där. Ja. Jag kan tänka mig att Lasse Jansson som har designat banan sitter hemma och tittar och tänker att han är väldigt nöjd. Att han ligger i busken där. Ja, men på så vis att den står ju där. Ja, exakt. Jag förstår precis. Den ska vara i spel om man inte är perfekt. Ja, nej, det var otur. Den träffade precis den här björken där. Och var nära att träffa Ellas syster också, som är ständig vapendragare här, som caddy. Tove. Precis, Tove Taylor, Ellas caddy. Precis, känd som
Ellas Caddy från Instagram. Jajamän. Alla måste in och följa det också. Oj, jäklar. Det var väldigt innovativt får jag säga. Ja. Där såg man verkligen hur extremt illa hon låg i den där busken. Den såg också ut som att den var på väg i. Ja. Alltså. Undrar om den hade någon vinkel att kunna göra det om den hade varit lite längre. Det hade varit häftigt. Ja, det hade varit något. Stack den tyvärr iväg lite istället. Ja. Så ser ni staketet bakom den där helt enkelt för att skydda nästa tee. Men om man har någon comeback sen så gör det inte så mycket att den rullar iväg. Är vi snart redo med frontline? Vi ska ha ett hål till här. Vad fort det går. Ja, visst gör det. Så fort man har roligt, Rickard. Ja, verkligen. Då så. Hål 9 alltså. Ett lite längre par 3 på 122 meter. Spikrakt. Men det formas ändå mer som en backhand flex skulle jag säga än någonting annat. Och det är lätt hänt att man ligger nere på vägen här och har en långt putt. Om man nu lyckas få ett väg en bit över 100 meter, vilket inte är helt lätt. Så vi får se om tjejerna väljer att bryta av hålet i två här eller om de försöker helt enkelt komma så långt som möjligt på första kastet. Halka lite på tiden där. Det blir lite tidigt släppen. Det ser ut som hon kommer ut på en öppnare yta än vad hon kunde fastnat i mycket tidigare där i alla fall. Ja, och då, hon bör ha ett backhandinspel därifrån och då tror hon är hyfsat nöjd med det. Där är en bra push i det kastet. Ja. Matilda ber disken, bönar och ber om att den ska komma tillbaka. Och det gör den ju faktiskt också. Jajamän. Får vi en full flight forehand där? Jajamensan. Åh, vad läckert. Jajamän. Hon har ett ganska så snällt inspel. Nilos var inte lika snällt utformat. Och ni kan ignorera grafiken uppe i högra hörnet där. Det är alltså hål 9 vi är på 122 meter och ingenting annat. Ja, men där är en putt. Hon har satt längre än så bara den här rundan. Mm. Jag var lite orolig att den skulle rulla vidare in i busken. Ja, jag förstår det. Det underlättar inte. Såna här kast. Det finns ju potential till någonting vackert. Mm. Ja, det är väl din personliga favorit om det, va? Ja, men det är det nog. Ja, kan vara många med dig alltså. Jo, men det, du träffade någonting där. Ja, exakt. Ska vi se. Det är lite stökigt här tydligen. Diskar som gömmer sig lite här. Det är spännande att vi får följa med här på äventyret. Nej, annars är frågan om man kan sätta sig ner och sträcka in foten här bakifrån. Men jag vet inte. Tänk om man sätter ner knät till andra. Mm. Du har ju också 30 centimeter. Ja. Men jag är... Annars är det ju att stå uppe på. Det känns ju lite sånt. Jaha. Det där är okej. Ja. Vet. Vill du ha någon list? Jag har. Ja, men då så. Det är bra. Man hjälps åt. Det verkar ha hittat en lösning även om det ser tufft ut. Öppet. Ja, exakt vad jag sitter och tänker på. Det är liksom det man får vara. Man får ta med sig. Mm. Rullar hon inte? Nej, precis. Förutom de kastade rätt upp i luften på högkant. Då får man leva med det. Exakt. Det var också på väg att bli kanske årets highlight. Ja, så att, ja, det var magiskt. Ja, nej, men som sagt, hon väldigt så kontrollerade floaty bits. Ja.
och kanske inte bara nöjda miner i den här gruppen när de går ifrån det här hålet, men ärligt talat så är det en väldigt svår par tre. Det är kanske en par fyra faktiskt. Det är inte långt borta i alla fall. Och då är vi klara med front nine här. Otroligt nog så är vi det. Ja, verkligen. Ska vi se hur det ligger till här då? Vi har ju fler spelare i fältet också, nämligen två stycken. Ja, exakt. Då ska vi se om vi får en liten leaderboard här. Vi kan kika på. Men det har ju hur som helst varit trevligt att se de här kasten hittills. Och för många är det nog också en ny bana att få bevittna, inte minst på YouTube. Där vi är med och guidar så gott vi kan. Passa på också att kolla på våra snälla sponsorer här nedanför. Men här har vi då alltså leaderboard check-in. Och då har vi då Matilda som vi såg göra tre raka birdies där från hål 2 till hål 4 exempelvis. Väldigt vackert spelat. Och sen är det tätt där bakom. Plus 3 och sen resten på plus 4. Ja, det här kan bli spännande. Och det, jag har noterat detta att det är ett väldigt jämnt startfält. Det är ett litet startfält, men det är ett väldigt jämnt startfält. Alltså alla fem spelare ligger inom 29 rating poäng. Ja. Och det är... Då kan ju vad som helst hända, ärligt talat. Ja, visst. Det är jämnt så det förslår och det är spännande av en anledning. Det var spännande redan innan på något sätt i teorin då, med tanke på den jämna ratingen i fältet. Ja, exakt. Jag har satt på nålar redan för några timmar sedan. Amen. Så mycket kul att få följa Frontline här och vi är glada över er som har följt med i chatten. Och vi rekommenderar varmt att ni ska göra så även... Även under Backnime då såklart, som dyker upp ganska så snart här. Jag tror vi tackar så länge. Ja, vi gör det. Tack.
välkomna till Flipflops sändning av den nationella touren deltävling 3 från Hävla Bruk. Vi följer FPO Feature Card och det är dags för runda 1 back 9, Rickard. Ja, det stämmer, och vi ska börja med en ny utlottning här, en giveaway från Pull Your Skulls. Och då ska man svara på en ny fråga i chatten här. Nej, det är samma fråga faktiskt. Vilken disk är din favoritbutter? Ja, just det. Var det favoritdisk? Ja, så var det nog. Ja, just det. Nästan liknande i alla fall. Det kan bli samma svar beroende på vad ni svarar på. Ja, det kan det vara. Precis. Jag gissar att om det är favoritdisk så är det även det. Ja. Ja. Det behöver vara så. Ja, exakt. Om det är en putter man vill tillägga. Vi är i alla fall tillbaka. Discord-podden, Flip-up Collective, nationell tour, live commentary, det är mycket, mycket kul grejer på gång. Mm. Och jag tänker att vi ska kolla på leaderboard för hur det ser ut, och så ska vi hoppa in i fortsatta sändningen. Ja, vi gör så. Här har vi nog lite drönar. Nej, det är inte hållt i det här. Nej, vi får nog kanske lite allmänt härliga overviews här innan leader-cardet kommer upp. Där har här vi har vi det. Och vi ser ju också att det är det här feature-cardet som också har de toppliga placeringarna också för tillfället. Men Matilda i topp, Nilo 2 och Ella 3. Tätt följt, till och med lika, ligger också Johanna och Lina. Dela tredje plats. Så är det. En liten påminnelse här på hur det ska ut när vi avslutade frontline. Och det ser ju således likadant ut när vi påbörjar backline, vilket vi gör nu. Och då ska vi ta oss till. Då kommer vi till ett nytt par 4 här. 169 meter. Tätt. Och sen ska vi vänster. Och det här är ju alltså tufft och uppför på slutet också. Men det är ju framförallt, alltså det är ju, här ska man manövrera ganska länge och väl i början mellan träna innan man kommer ut på det här öppna. Ja, klart tydligt våras första kast. Om man nu lyckas med det så att säga. Annars kan man bli ganska så svårt. Exakt. Ja, kolla här. Jag hoppar rakt in i actionen här. Väldigt, väldigt perfekt vill jag påstå första kast. Där vill man vara, på den här grusplätten. Ja. Det är svårare om man är bara 15-20 bak, va? Ja, jag skulle säga det. Då försvinner vinkeln helt nästan. Rätt snyggt. Ja. Det där kanske inte är dumt. Nej, jag tror det är svår birdie, men det är absolut ett habilt läge. Vi får ta lite bredare linjer, fastna lite på stenarna där tyvärr då. Ja. Men som Ella la sig där, ja precis, det var det jag tänkte säga. Att om man går så rakt som hon såg ut och liksom sikta på att göra, då måste man se till att inte komma för långt också. Och så där tight är ju bra att gå också. Ja, om man ska upp höger. Ja, det där gör hon jättebra. Då kan jag göra en long run för birdien där till mig, med att det är lite uppförsbacke bakom korgen. Så. Ja, hon ser nöjd ut själv också. Hon gillar det. Se om Milo har någon specialväg här eller om han kör öppet än. Jag tror det är någon typ av lucka där höger om storträdet. Rutinerat och lägger fram sig istället för att försöka kötta på hela vägen där. Ja. Vi ser, jag försöker hålla disken torr under paraplyet här, Matilda. Där ser vi ju ett fantastiskt första kast. Oj, vad fint! Gå i då! Det ser inte dumt ut där heller då. Herregud, lyckligt. Alltså, ja, det där måste ju vara ett om bättre. Hålen att ha en egen på vill jag få den här banan. Ja, herregud. Vi pratar om bra första kast. Men det här funkar också. Det är så läckert när en disk törnar upp liksom. Ja, det är helt rätt korg att gå för det också. Då kan man säga att sådana här throw-in systemer i kast. I det här fallet är det definitivt inte det, med tanke på backstoppen där. Nej. Shit, vad snyggt. Ja, alltså. Ett sånt tydligt tecken på att hon känner sina diskar väl där också. Men det är så mycket uppför man får den att törna så perfekt och går så i en sån rak linje på korg.
Ja. Det är inte helt lätt. Nej, nej, nej. Nej, och det är ju dessutom som sagt, det är ju två perfekta kast som krävdes här. Det är... Ja, det är fantastiskt. Här får man en bra känsla för hur mycket höjd det handlar om också. Och det var nära att Nilo orkade hela vägen upp där. Mm. Men det är också läckert att disken får ligga kvar där som ett litet monument över igen som Matilda presterade. Man springer ju inte upp där i onödan. Nej, den ligger på ett sånt sätt också så att den inte ska störa andra, vill jag påstå. Så. Ja, exakt. Ja, helt rätt att ta för Instagram och annat. Ja. Right. Försöker vi smälta den där händelsen och gå vidare till hål nummer 11. Då ska vi neråt här, svagt höger. 101 meter spelas kanske som ja, strax över 90 eller något sånt där. Och ganska så öppen green. Det gäller att träffa luckan i början här. Gör man igel får man börja. Ja, så är det allt som oftast. Man körnar lite för tidigt. Jag hoppas att man inte har en för tuff stans där inne till höger. Oj, det kan inte duppar över lite där. Jag har i alla fall ingen OB där eller något sånt, så det ska vara lugnt. Jag borde ha ett ganska så öppet inspel. Rundans första griplock, i alla fall tydligaste. Ja. Det har varit lite tidigare släpp i det här vädret annars. De är så väldigt duktiga på de där linjerna annars. Mm. Men här ser det tufft ut, tycker jag. Ja. Och så hörde man ett ganska tydligt pang där också. Ja, nästan tog man någon sten eller något. Här var det nog bara att spela fram, säger jag. Mjölle. Ja, men det är ju ett avstånd hon kan sätta den ifrån. Ja, det är ju bra mycket kortare dessutom nerför. Ja, exakt. Har vi paret här? Nej. Mm. Just innanför cirkeln skulle jag tro. Mm. Det här kastet har vi sett mig göra flera gånger här nu. Håll då. Svårt med full commitment där. Hon hade ett träd precis i sin follow-up-ro, såg jag. Så ja. Det är nog de meterna som gör det där, skulle jag tro. Ja, bra push i putten. Mm. Där igen och nosar. Hon har inte satt den här långa ännu, men hon är nära på varenda en, tycker jag. Hon Matilda framme i alla fall i stationen. Hon där tror fortfarande kämpa i dem där. Jajamän. Ella plockar ju på övriga här. Ja, exakt. Par är sällan dåligt. Ribba in. Ja, då har vi den där. Ta hissen ner, brukar jag säga. Mm. Det var det du sa förut där. Det ser så härligt ut när de går upp och sen ner. Så. Ja, eller jag menar mer när de landar på korkanten så där lite grann. Men, ja, men att man ändå inte är särskilt... De där är lite mer skärrade över varje gång. Håll 12. Ytterligare par fyra här nu. Här får vi spela oss... Det är ju en liten högerkurva här när man ska in i den här luckan. I alla fall komma tillbaka vänster på slutet också. Här snackar vi ju flex, Simon, i alla fall. 172 meter, och man måste också se upp för OB:et på högersidan som ni ser på kartan här. Vi har ju en ganska tydlig lucka där. Ja, och den är ganska sen dessutom. Det är rätt svårt. Ja. Och dessutom höjd att ta hänsyn till. Men det där tycker jag hon löser ganska så bra. Ett bra kast. För en farnkastare som... Som Ella så tar man nog gärna sikte på det där ensamma trädet i mitten, kan jag tänka mig. Ja, nu ser vi ner de här som jag tror då handlar om löparisken mycket i de här förhållandena. Även om man torkar så kan det ju bli att man att det inte riktigt blir det där greppet man är van vid. Mm. Bra. Mm. Jajamensan.
Där har vi något. Ja, där ligger något fint tycker jag. Det kändes som mission accomplished utifrån vart hon låg, va? Ja, men jag tycker det. Hon är på fairway. Jag har ett öppet inspel. Det som är tufft på det här kastet är om man, eller möjligtvis från nästa lite beroende på, men att det är en ganska tydlig slänt bakom korgen och även vänster om korgen. Samtidigt som det är rufft på högersidan sådär. Så det är en svår avvägning om var man liksom vill ligga om man inte vill ligga precis vid korgen då, såklart. Mm. Men jag missar nog hellre kort än lång exempelvis. Ja. Vackert böljande färg också som går både ner och uppe. Ja, verkligen. Jag har jobbat med topografin på den här håldesignen på ett härligt sätt. Det håller jag med om. Det är något visst med de här gula korgarna i den gröna fonden. Mm. Putta. Ja. Inte allra värst. Nej. Det är stor skillnad på 2 meter och 5-6 meter ändå. Ja, så är det. Och särskilt om man gör så lite väl många gånger, då kan det till slut tappa sig. Vi kan ta lite på energin så att man känner att man behöver hålla fokus och stiga rätt kast. Ja, exakt. Ja. Lite extra anspänning, högre press. Varje gång det sker. Speciellt om man ser att man har gått vidare till nästa hål kanske. Ja. Men det vill jag hända. Ja, men också, ja. Vi tar det här hålet först igen. Ja, men det gör vi. Hål 13, när man har bestämt. Ett kortare tekniskt hål med en hel del träd i spel, men det finns en fairway. Här tror jag också man kan experimentera lite med eventuella andra linjer än den som är rakt på. Men det är upp för OB som omgärdar korgen. Ser väldigt trevligt ut. Väl avvägt av Ella Taylor. Här ser vi det jag pratade om. Det finns alternativa linjer igår. Nu var den lite djup den där, men annars såg det ganska bra ut den här isvägen måste jag säga. Lid på. Då förbi den värsta ruffen där, tror jag. Ja, precis. Och det är inte så långt bort från korgen heller. Kanske svårt där om man får bli stenen. Milo hade ett träd. Ja, alltid är det ett träd. Ja, känns det som. Jag tänkte ju säga öppen väg om man ska vara helt ärlig, men det sa jag ju för tidigt. Eller jag sa det inte. Det såg i alla fall att Matilda löste inspelet där, trots stenen. Den går i. Ja, det där trädet kan försöka sabba hur mycket det vill. Precis. En av vägarna till Norrköping Disc Golf Park i Nilofar, en av de drivande syskonen där. Precis. Fin birdie från Taylor. Första per rundan tror jag. Ja. Alltid ganska låg i sina puttar, Matilda, och det är nog rätt smart om man lyckas hålla den. Det är mindre risk att de hoppar ut.
hoppar in till hål 14, 94 meter. Väldigt mycket trän här också av en händelse. Jag gillar ju det här med skogsbanor, Simon. Och en tuff sväng hela vägen bort hit. Och väldigt mycket stenar också, vilket gör att den här skippmöjligheten försvinner ganska mycket. Här gäller det att flyga hela vägen. Eller putta bra. Ja, men exakt. Allt blir lika spännande när Ella ska kasta sina forehands på den här tydliga vänstersvänghål. Mm. Förr eller senare kommer hon ju lyckas med det också. Ja, det där är inte långt ifrån att den är perfekt enkel på. Lite inside, men finns nog en långput där. Jag gillade höjden på den för att kunna få den här lepcarrying. Ja. Det var inte bara Matilda som såg direkt att den där kommer gå i trädet också. Det lät som att hela gruppen nästan var med på noterna. Trädet var definitivt med på noterna, tyvärr. Ja, men stabila inspel här. Inget är givet dock. Matilda som kommer från en tvättäkta discgolffamilj får vi ändå säga. Verkligen. Både mamma, pappa och brorsan. Lirar. Ja, exakt. Ni som har spelat några tävlingar genom åren har ju säkerligen stött på en eller flera. Mm. Utan med en ringbok. Härligt gäng. I bara. Ja, men sex stabil ut och går in idag, Ella. Ja, det är tuff dubbelbugge där efter något som ser ut att kunna bli ett ganska så bra kast från början där. Men från den träden ska jag missas. Då går vi till hål 15 då. Ett lite tuffare hål här. Vi har ett par fyra som stadigt viker åt höger löpande kan man säga. Det är en å som man ska ta sig över. Så först går det upp och sen går det nerför, vilket gör det här ganska så förrädiskt andra kastet här. I och med att det är OB tätt bakom och dessutom nerför som sagt. Så upp för att hamna i den här flamingodammen där i bakgrunden. Bra utkast där. Hoppas att de kan göra de där träden framför bara. Det är rätt tufft ruff på banan generellt ska jag säga, men inte minst på det här hålet. Men det är som sagt, det är en ganska så nyanlagd bana och då är det ofta så att är du off fairway så får du kämpa lite extra, som jag tror att Matilda kommer behöva göra det här snart. Igen. Det är länge innan att den kommer träffa på det. Mm. Ja, lyckas ändå hålla sig på utkanten här, det var ju skönt. De här hasselbuskarna ska man inte bort annars. Det är mycket grenar och löv på liten yta på något sätt. Ja, det är det. Det är mycket liksom stammar. Mm. It's a hustle. Jag stack iväg mycket snabbare än jag trodde den skulle göra. Ja. Det såg där så lugnt och städat och stillastående ut, men den fick rätt bra tryck i den. Sen drog jag över lite på högersidan, tror jag. Ja, precis. Vi får undersöka den positionen snart här.
tråkig liten liggande stam där. Ja. Som är... Det är ju skillnad på några meter där. Ja. Ja, det är ju bra. Ja, då. Jag rullar ner. Får vi se prov på... Nej, men, nej, det var samma. Ja. Det ser, jag tänkte ändå, det kan ju ändå vara en del av banan som, men det ser faktiskt lite mer ut som det kanske någonting som eventuellt kommer röjas. Ja, lite så work in progress är det nog. Ja. Men en del av banan likväl. Det är ingen kritik där. Nej. Ja. Bra försök. Riskfritt också. Mm. Och dovet. Visst att vi får se något liknande från Nilo här. Mm. Kanske mellan det. Ja, det fick, vilken cliffhanger det blev. Ja, exakt. Samtidigt som vi fick reda på resultatet, ja. Såklart. Men, ja. Ja, det är sant. Det är sånt som händer. Det är extra struligt att kämpa med den här elektroniken när det är sånt här väder. Ja. Jag har all cred till våra kameramän som kämpar ute i vått och torrt. Mm. Ja, som sagt, ett svårt hål och det visar sig inne här också. Det är svårt att ta både par och birdie här. Då är vi framme på hål 16. Nytt par 3-hål här på 102 meter. Samma gamla trän ska man manövrera här och en vänstersväng upp. Här borta. Det är långt. Ja, också ett svårt par 3, absolut så. Det vi slipper här är OB:n och mandon och annat, så det gäller bara att försöka att hitta bästa möjliga väg. Mm. Det är för de här knivskarpa analyserna jag sitter här och kommenterar. Det är långt. Mycket knivskarpt tycker jag. Ja, den vill man ändå följa till slutet där. Vi visste ju inte riktigt hur den skulle bete sig, men den fortsätter rakt. Lite för rakt där. Ja, vi kan se igen. Har vi två stycken tydligt höger och en tydligt vänster. Det är vad som är. Träd finns. Men luckor finns likväl. Och de hittar Nilo. Snyggt jobbat. Jag går på nästan exakt samma ställe där. Ja, verkligen. Ja. Sådär, ja. Hon vill inte vara sämre än hon. Nej, Matilda är inte bara outdriver, det gamla världsrekordhållaren, utan lägger fram den närmare också. Hon out-approachade också. Ja, exakt. Out-approachade. Oj, så nära igen. Ja, men en fin par save där från Matilda. Mm. Vi kollar på banans femte och sista par fyra då. Ja, men det gör vi. Och det är inte vilket som helst, utan det är det klart svåraste dessutom. Ett väldigt tufft hål. Vi vill ta det upp på den här rullstensåsen som det nästan ser ut som med mycket stenar. Och sen så har vi en ö som Green ligger på. En ganska så lång OB carry ut till ön. Så i alla fall känslan om man inte ligger diktan OB-linjen, vilket man kanske inte vill göra, utan man kanske vill kasta upp på åsen där. Så då är det riktigt, riktigt tufft. Det känns som att Matilda väljer i alla fall att trycka på så långt det bara går. Ja, det är ett väldigt bra kast. Men därifrån, även om det ligger väldigt fint där, det är jättesvårt att ta sig till. Ja. Ja. Det kan hända att vi kommer att se många under resans gång här som spelar det här för par möjligtvis. Och gör man det, de har gjort det bra. Mm. Det var också att det öser ner. Ja, och det är svårt släppen som du har sagt. Och det är dels då för att själva greppet
kan vara tufft, men även andra saker spelar in. Som att man kanske inte står och gör sina rutiner som man brukar göra. Måste hasta på för att det inte blir... Risken ska bli helt otorkad igen. Ja, även underlaget och grepp för fotarbetet och så vidare. Så det finns mycket som spelar in. Köjärmar som väger några gram mer. Ja. Allt blir helt kalibrerat. Här ser vi Matilda, alltså väldigt fint utkast som väljer att lägga upp. Det säger mycket om hålet. Mm. Det finns mycket att riskera här. Mm. Nej! Svart den ut där alltså. Det var långt ner, den där Ove-linjen. Det verkar så. Det är tufft där i och med att Ove-linjen är liksom nedanför slänten på något sätt. Så det är väldigt lätt hänt att en sån layup liksom drar iväg. Mm. Inte riktigt Ove-linjen. Jag får på en roller här som verkar ändå lugga sig rätt skräckligt. Ser ni greenen, den är rätt tuff som sagt att träffa härifrån. Den ser också tuff ut, vilket också gör den ännu tuffare. Ja, just att den är lite så flänt runt om hela på något sätt. Ja. Det blir stabil. Hon får ingen liksom kick med sig heller någon gång. Nej, det har varit lite så. Om jag har förstått det, eller nu får hon kanske skar i sig ett läpp annars. Vi får se hur gruppen dömer det där. De vinkeln är speciell här, men det ska inte bli klart det. Nej, just det. Så ska man göra. Verkligen bra. Det handlas ut. Men det stannar väl ändå safe, va? Mm. Ja, den lika så, ja. Men gott, då är alla ute på ön här. Förhoppningsvis lämnar de inte ön förrän de ska gå till nästa hål, då. Det här låter bra. Ah, det är så nära igen. Alla. Oh, ja. Jag har bara reparerat den då där och oturlig OB tycker jag från Ellas del. Ja. Synd, det hade varit ett väldigt fint par där annars. Mm. Men en bogey tar de fortfarande på fältet. Det här snittade 2,3 kast över par. Ja. Och vi knyter ihop säcken här på runda 1 med hål 18 som går över OB. Mm. Större delen av vägen kan man nästan säga i alla fall. Det är det som definierar hålet här. Och också upp till den här lilla greenen som möter den sådär fint. Mm. Det gillar jag på nedförsål. Ja, jag håller helt med. Alltså det här är, även om det är 104 meter så ska tjejerna inte ha några problem med att komma fram till den här korgen. I och med att det är nedför och det är tre stycken tjejer som kastar långt. Den linjen är otroligt. Ja, textbook, väldigt vacker drive. Ganska många diskar som får. Ja, snyggt det. Vänster än vad hon vill, men där var det ju rätt. Den han jobbar tillbaka fint där. Ja. Härligt att se. Nilofar kanske kan få avsluta. Jag tror faktiskt att det här är... Även om Nilo har spelat mycket och länge. Nej. Ja, lite höger till här så är det ordet lite för långt. Ja, vad sa du där? Ja, nej, då, så jag kan inte se att hon har spelat en nationell tour faktiskt sedan 2014 för. Ja, hon har ju varit ute och tävlat väldigt mycket genom åren och sådär. Men nu har det varit mycket fokus på banan och hon har haft kämpiga skador med knän och annat. Som gör att hon har inte tävlat sådär konsekvent som man har sett henne tidigare. En minut bara avslut. Ja, hon har spelat stabilt Nilo tycker jag. Men som du säger, hål 17-18, inte kompis med Nilo just den här dagen.
där bättre höjd på den. Den senaste nationella touren som hon spelade tror jag var då 2014 i Alingsås. Nolhaga. Nolhaga. Med extra hålen i Slottsparken. Just det. En tävling som jag för övrigt som jag för övrigt ville spela lite i sista stund så där och anmälde mig och var på väntelista. Så till slut var jag först på väntelistan. Oh ja, det var bra. 100 deltagare. Jag räknar kallt med att det här kommer lösa sig med 5 dagar kvar. Ingen hoppar av. Jag bokar boende. Åkte dit på morgonen. Tänkte det är alltid någon som fastnar i trafiken. Alla 100 kom. Jag fick åka hem igen. Det gick nog precis. Det var ändå väl kämpat tycker jag. Ja, det var en anekdot. Ja, och väl kämpat av Matilda. Väldigt härlig avslutning får man säga ändå. Att snitta paret på en tre sista hål omgången. Det är snyggt. Och jämn runda mellan Matilda och Ella, trots att det känns som att de kanske inte har varit så lika på så många hål egentligen. Nej, tror jag inte. De har växeldraget lite grann. Olika spelstilar också förstås. Ja, så är det helt klart. Här har vi det du pratade om, Rickard. Vi har en tight fight i toppen med Matilda som ligger rätta på +5 och sen tätt följt av Ella på 6 och Johanna Larsson då på +7 som vi då ska få bekanta oss med under kommande runda, nämligen runda 2. Sen så ser vi då 11 och 17 på Elina och Nilo. Vi tar också en liten check-in på MPO efter första rundan. I alla fall genom 17 år får vi se här. Så det är ju nästan hela rundan. Mm. Och då har vi Andreas Berggren på -7. Jävla spelare om jag inte har helt fel. Det kan nog stämma. Och Gustav Dahlén är många som känner till. Där fick vi för övrigt hål för alla 18 hålen. Det tackar vi för. Gustav Dahlén, en av bröderna från Eksjö. Stabil spelare. Och Andreas Stam, Emil Karlsson på en del av tredje. Duktiga spelare de också. Kul att få en liten check-in. Ja, ska vi skicka en liten extra hej till Andreas Stam som vi vet är poddlyssnare. Det gör vi med glädje. Tack för att du lyssnar och förhoppningsvis för att du tittar på det här också, Andreas. Det vet vi inte dock. Men... det hoppas vi. Annars får man ju skämmas efter dem. Precis, precis. Nej, men stort tack för att vi har fått vara med er under den här första rundan av NT3 i Hävlabruk. Det har varit en ära att få följa dessa damer. Har du haft en trevlig stund, Rika? Ja, väldigt. Det ska bli kul att få fortsätta se på Matilda och Ella tampas med den här banan nu när de har fått testa den en gång också. Ja. I skarpt läge. Inför öppen ridå. Vi och dem och ni tittare har fått en liten känsla för banan och vi hoppas och tror att ni vill vara med oss in i runda 2. Vi är snart tillbaka. Tack så hemskt mycket för denna gång. Ja, tack så mycket.
skaka av. Varmt välkomna tillbaka till Nationella Toren, deltävling 3, Häpplabruk. Nu är det runda 2 som gäller och vi ska följa Lead Card den här gången då alltså. Med FPI Östergötland på den här härliga platsen som alltid heter Häpplabruk. Jag heter Simon Tärbrand Säfström, jag är en del av Discgolfpodden och det är även Rickard här. Ja, det stämmer. Och vi ska, ska vi säga, lotsa er igenom även runda 2. Ja, jo, men det gör vi ju med glädje. Vi är alltså en del av Flip Up Collective som är den här YouTube-kanalen som ni har hittat om ni är med oss nu. Och det är vi glada för. Och det tackar vi Levande Video, Fin Film, Bogus Production, oss själva och dessutom Svenska Discgolfförbundet för. Det är alltså dags för runda 2 och det här ska bli väldigt trevligt. Men först vill vi ha en liten giveaway, eller hur? Ja, som vanligt. Denna gången så är det fina patches från Discobag låter vi ut. Och då är frågan, från vilken stad tittar du på sändningen? Var sitter du någonstans? Ja, det är jättekul. Ja. Det kan vara ganska blandat här, utifrån när jag tittat lite grann. Alltså. Kan det också vara några som sitter i utlandet och tittar, tror jag. Så kan det vara. Mm. Så kan det vara. Så skriv i chatten så att tangenterna går varma och gör oss varse, var sitter du någonstans och tittar? Ja. Då så. Ska vi ta en liten check in på leaderboarden här för att påminna oss lite om hur det ligger till? Det gör vi. Ja. Och vi har ju då Matilda som går ut i topp här och med tätt följd av Ella, ska jag säga. Inte Elger, Telle. Nej, det är lätt att vända på dem. Ja. Och Johanna Larsson tätt på där. Det är bara ett kast som skiljer mellan dem som ni kan se själva. Och det blir kul. Ja, det ska bli väldigt roligt. Som sagt, Johanna Larsson fick vi inte följa runda 1, men vi börjar först med Matilda. Matilda, Stockholmskastaren från discgolffamiljen som har vunnit NT här förut. Jag tror hon aldrig har missat pallen, om jag ska välja. Vänta inte. Det är mycket möjligt. Ja. Tänker nog inte göra det denna gången heller. Och sen har vi Hella Elger från Värmland. Får en dominant, fantastisk kastare att se på. Puttade otroligt fint runt där, tycker jag. Ja, jag hoppas på mindre regn den gången också. Sen har vi Johanna Larsson från Linköping med också bakgrund i Ultimate. Vi har många sådana här som är väldigt allroundkastande. Och hon har också vunnit en NT förr i Linköping på hemmaplan. I Rydskogen då, ja. Vilket jag tror är en ganska så bra bana att öva på om man ska in i Häpplabruksbana här. Och då har vi hål 1 på 88 meter där vi har en tupp högersväng efter den här vad ska man säga, luckan som är tupp nog bara den. Och så är det OB mitt i den dessutom och överallt. Det finns ju även ett OB till vänster om jag inte minns fel. Det var också riktigt kul om man vill säga riktigt kul. Där ser vi ett väldigt, väldigt vackert kast. Det var en bra korrigering också på första runden. Jag kan säga, hon var väldigt tuff start här, men det blev runda 1 som hon sen raderade snabbt visserligen. Men det här var ju en klar förbättring. Snyggt jobbat. Det var ju en ace run mer eller mindre. Ella också för upp mer höjd än hon hade på runda 1. Det var ett vackert kast vi får se. Johanna Larsson.
Helt olikt hål 1 i skogen, om än lite längre och lite flackare det här kanske. Samma träd som Matilda, men lite bättre resultat skulle jag tro, för den där är nog safe. Ja, jag tror Matilda var safe på första kastet då, ja, men att hon gick OB på andra det. Kastet. Så vi hoppas att hon slipper det, Johanna. Ja, vad skönt att det inte var jag som det behövde inte pratade för tidigt. Det här var ju bra faktiskt. Ja. Joel som är caddy, också en gammal Ultimate-spelare. Ja, klubbkompis i Lufs också. Mm. Och inte riktigt tillbaka flexen där som hon hade tänkt, misstänker. Ja, lurputt från Circus Edge här uppför. Ja, hon slapp rullen i alla fall där. Det är lätt hänt att vara låg på de där uppförsputtarna. Kan vi få en sån här riktig revanschbörde här nu då? Åh, sån här då. Ser ändå ut att bli tre kast bättre än första rundan. Jag skulle ju sluta prata om den här trippelbogen, sa jag några hål senare. Men sluta väl nu då? Blir ett revanschpar istället. Ja. Det ser för övrigt ut som att vädret är lite snällare idag. Jag ser inte ner regn just nu. Nej. Lite lättare klädsel. Det hade varit tyvärr inga birdies på fina utkast, men det är likväl två fina par. Hål två. Som sagt, liknande längd som hål ett, men en annan böj. Vi ska alltså rakt en ganska bra bit för att sen svänga av lätt vänster i slutet. Lätt hänt att man viker av lite tidigt här, men då kan man ändå ta sig igenom de här få träden som finns på vänster sidan. Viktigast är att träffa linjen. Det blev det ungefär så där som jag pratade om. Att lite tid i vänster, men det är lätt hänt att ta sig in i cirkeln ändå där. Så det är ett bra kast. Lite tidig, men tillräckligt sen. Där det är lite glesare på slutet. Låter väldigt logiskt. Ja. Ella såg ut och kickade nog lite där, va? Ja, ungefär mid fairway höger ska jag säga. Tar den sig så nära. Det var nästan precis när jag hade tänkt att men den klarar sig. Ja, exakt. Precis. Vi får se. Forehand scramble från Johanna. Jag tror över lite för mycket vinkel. Alternativt lite för understabil disk just för det kastet. Vi får väl se. Men speciell stance misstänker jag också. Ja, såg lurigt ut. Nej, men det här var en stökig rull. Extremt stökig på helt plant underlag också. Jag kan inte minnas att vi har fått se någon sån här... Att någon har haft lite flyt med någon trädträff hittills på första rundan. Eller? Nej, vi får hålla utkik efter det och hoppas att det vänder. Jag gillar ändå att de går för det där aggressivt. Det är helt rätt. Jag tror hon sätter den här comebacken. Inte många centimeter. Nej, det är det inte. En och en halv. Matilda får fortsätta vänta på första birdien på den här rundan, men... Den kommer nog. Ja, och Bibi håller ju sin ledning hittills ändå. De sitter fint de här puttarna. Absolut. Påminner om att tävlingen är spelad redan, så att det här är inga jinxningar. Vilken filosofisk läggning man har. Ja, det är sant. Ja, vi tror att Johanna hittar gunget så småningom här. Men lite tuff start. Vi tar en kik på hål 3 som är banans första par 4 hål av 5. 188 meter utför i början. Man måste förbi den här mandopilen till vänster som ni ser där, såg där i bild.
Och så in på den här ganska häftiga greenen ändå, måste jag säga. Lite speciell. Det är ett långt kast som ska till på första från tee. För att man ska känna att man har en riktigt bra chans också. Exakt så. Framförallt den här avvägningen vi pratar om. Det är ju trots allt ett OB där Matilda går mot nu. Om hon inte svänger av i tid, men det ser ut att det är ganska optimalt. Vi såg Matilda spela det här fantastiskt fint runda ett. Det här ser ut att vara ett ännu bättre första kast. Ja, det är det. Mer höger, kanske lite längre till korgen, men inte mycket då. Det är bättre synlighet. Exakt. Hitta den där tillbaks innan träden. Ja, kom igen då. Jag menar, det är inte ens nära faktiskt. Vinklarna som lurar sig. Ja. Två på fairway, kan vi få en tredje också. Flippar upp bra, har ganska mycket höjd. Ja, men närheten av Ella där, va? Ja, men det skulle jag säga. Liknande kast igen så ska hon vara ganska bra position. Ja då, hon jobbar sig runt den här kurvan successivt. Tryck i stance i backen. Kan hon göra det igen? Jag tror det, Rickard. Jag tror också det. Fantastiskt att ha två stycken tap in birdies i stort sett på det här hålet. Ja, det är också väldigt snällt att visa alla hur man ska göra spela hålet. På gånger i rad. Exakt. Repetition är nyckeln till kunskap. Ja. Ser man att det blåser lite också, den där laxa lite upp och ner den här risken. Men väldigt vacker linje. Ja, jag lyckas undvika de här högstubbarna. Som jag tror något efterskalv av någon sån här granbarkborre. Då brukar det bli så där i skogarna. Omöjligt att se att den inte var i. Det ser ut som att vi gick igenom korgen faktiskt. Ja. Det är definitivt ett bra försök. Jag jinxade. Ja, ber om ursäkt. Ja, men det var... Det är lätt hänt. Hon har haft många sådana fina från det avståndet. Och rätt som det är så sitter den lite högt eller lite lågt. Den där var mitt i. Snyggt jobbat av Johanna. Ja, statement birdie ska jag säga. Vi går vidare till ett av de kortare hålen på banan. Om en lite uppför. Par 3, 66 meter. Fairwayn är något vänsterlagd här kan man säga. Jag skulle säga att det lönar sig både med en backhand turnover eller med en forehand. Det är inte bättre än det andra här skulle jag säga, utan väl är du mest trygg med. Och så sen lite lurigt med den upphöjda korgen i slutet. Fick en liten touch där, va? Ja, och så en till. Den första var snällare än den andra, men jag tror inte att Matilda är missnöjd med resultaten. Nej, det kunde ju vara avsvärt mycket tuffare kick. Som var på eller i närheten av den där högstubben där. Ja, den känns otroligt mycket fel. Tuff stance här bland alla stenar.
så att man inte ramlar, men det löste hon ju. Bra stillastående tryck där. Ja, det där har varit jättefint. Det tog bara en liten gren där. Så hon puttade från ett liknande läge förra gången. Mm. Det där störande trädet var lite i vägen, vill jag minnas. Ja, precis. Han går 200 på 4. Det här var snyggt. Ja. Fortfarande under par efter 4. Också revansch då? Ja, exakt. Ja, ja. Anti-inksad direkt. Och det fortsätter ju ändå det här för Matilda att tappar ju ingenting här nu, utan det är ett litet minirykt på rundan. Jo, men det får vi kalla det. Eller minirykt, det är ganska många. Jag har tagit 3 kast på Ella och vad blir det? 6-7 kast på Johanna här på 4 hål. Ja, det är inte så mini faktiskt. Här har vi då lite av ett signaturhål på banan, tror jag. Många kan känna. Par 3, 96 meter lite utför, så kanske spelas lite kortare, men framförallt måste man ha tunga rätt i munnen. Alltså. Det finns egentligen bara en väg man kan sikta. Det gäller att träffa den också. Ja, men det är något visst med sådana här korridorshål, eller vad vi vill kalla det för. Ja. Tunnelhål är det många som säger. Jag tycker nästan det ska finnas ett på varje bana. Ja. Helst inte 15 dock. 15 sådana hål. Nej, just det. Det får gärna vara hål 15. Ja, ja, absolut. För all del. Ja då, det där är väldigt bra. Tror vi söker sedge någonting, va? Ja. Det är en korrigering av runda 1. Vi ser om Ella kan göra det också. Jajamän. Ja, det där ser ju vackert ut. Har den inte skippat iväg alldeles för långt? Nej, här? Det är ju ett OB där ute faktiskt. Ja, nej, men det satt sig rätt bra faktiskt. Ganska långt det OB också. Ganska många träd. Mm. Den ger och träden tar. Vi får se vilken sida av det myntet som Johanna är på här. Klippa upp lite. Inget av det. Nej. Inte en enda trädträff på 3 kast faktiskt. Och en liten touch som vi väljer att inte notera i så fall. Mm. Blandning mellan kast och putt lite grann så där, det halvlånga avståndet. Och det löste hon ju bra. Ja, absolut. I trädet. Bra analys, Taylor. Ja, konstaterar. Vi håller med. Jajamensan. Tilda, gör hon tillräckligt med höjd nu? Ja, lite. Det kanske har varit höger kanske. Ja. Vilket jag tror det här trädet hade lite med att göra. Inte träd den gången. Nej, precis. Ja, det är tråkigt ljud alltså. Mm. Man vet hur det känns. Mm. Så stumt och kallt det där ljudet. Ja, det är verkligen. Inte lika sprudlande som när kedjorna får vara med och leka. Nej. Thank you.
Då så, då är vi snart en tredjedel in i runda två på nationella touren i Häpplabruk. Och då tar vi oss an hål nummer 6. Par tre hål, daglägg vänster, ganska tydlig, nästan 90 grader mot 100 meter. Väldigt svårt att ta sig innanför cirkeln på det här hålet, för du behöver den här tydliga carryn åt vänster. Då tre fina kast första rundan, men tuffa birdieputtar. För rakt den här gången. Det är bra. Ja, där var det nog kick åt rätt håll i alla fall. Jag hoppas att hon hittar en lucka där också mellan träna. Alla tre, både Matilda, Ella och Nilo, låg ju betydligt närmare korgen i de där, bland de där träna förra gången. Nu får vi se hur det blir på vänsterkanten också. Om man inte tog sig igenom kanske. Ja, det lät som det tog i någonting, men vi får väl se. Det ser också lite rak ut. Mm. När hon med höjden så kändes det som att vara där ute, ute hon skulle hamna. Ska vi se, det ser inte optimalt ut här. Nej. Ja, eller det finns ändå någonting. Ja. Det där var inte så dumt. Den kunde ju gått i också. Ja, det hade varit häftigt. Ja, som sagt, de ger och de tar de där träden. Vägarna finns i alla fall. Ja, jag måste säga att alla tre låg ändå lite bättre än jag trodde. Mm. Ja, bra fest. Jag skulle ha lite mer höjd. Lite mer höjd, ja. Den är framme. Ja då. Och den här blir innanför om jag markerar. Men annars så är den... Ja, det är mitten på de runda. Ja, precis. Så markerar jag så blir den innanför. Och markerar jag inte. Så är det utanför. Yes. Mm, är frågan om hon vill stepputta eller inte? Exakt. Och jag såg ut som att hon vill kunna trampa över här. Gjorde hon inte det ändå? Nej, men det är... Man kan ju ropa. Ja, ja, exakt. Men det är bra ändå att veta om man skulle liksom... Ja, exakt. Lägga lite extra tyngd i den och falla framåt, absolut. Och det är värt de extra centimeterna som man vinner på att markera där då. Som det är också. I det fallet kanske det hade varit då, för det är väldigt nära faktiskt. Ja, det var ju faktiskt det. Jag hoppas att Matilda inte har legat sömnlös över det. Det tror vi inte. Nej, vi tror inte det. Har vi hål 7? Ett par tre, 93 meter långa meter upp för här med en högersväng dessutom. Såg ju Matilda här pressa på väldigt bra första varvet. Det är svårt att ta sig hela vägen. Mm. Det gäller på vinkeln och hela den här längdbågen att ta sig hela vägen upp till lämpet. Ja, jag tror till och med det var Nilo som hade CTP:n här förra. Ja, så var det faktiskt, ja. Matilda fick den lite övertörna där. Ja, det går med fåren då. Precis samma som igår. Ja, precis som Ella säger. Det är precis som förra rundan. Mm. Också ganska likt. Också precis som förra rundan, ja. Vi ser ifall Johanna kan göra som ni gjorde förra rundan. Det är inte så lätt, för du har ett väldigt fint kast. Verkligen. Där in sig. Håll. Ja, det är absolut ett bra kast. Ja. Jag tror det jag. Det går väl. Går de för det, tror du? Det ser nästan lite ut så. Ja, men något mellanting kanske? Mm, ja, precis. Det där är inget dåligt resultat. Nej, verkligen inte. Och känner man sig trygg i en viss typ av kast liksom, så
vågar man göra det? Greenen ser ju ganska snäll ut också. Ja, absolut. Det är den här vänstersidan bara som är lurig, men med att få den i spel så känns det nog ganska tryggt. Ja. Det är en enkel hoppet framåt för Ella. Ja, då. Fint par. Och sen så har vi då två till ganska så korta parputtar här. Klarar man sig förbi det där mandot så får den hyfsad längd på kastet så är det ändå förhållandevis smidigt att ta sig ner mot greenen här. Mm. Då ska vi se, då ska vi ta oss vidare här också. Nämligen till hål 8. Det här med den lite luriga formen på. Som svänger först lite höger och sen lite vänster om man vill göra fairwayen så stor som möjligt. Och dessutom neråt. Klurigt hål. Jag tror att det blir backhands här för de allra flesta. Ella för mig testade med hålen förra runda. Så jag tror att hon gör något liknande nu också då. Snygg vinkel där. Ja, det var lite häftigt. Förhoppningsvis ingen kameraman som skadade sig i samband med den här inspelningen. Nej, det var lite dumma för. Men det är en mikrofon som har skadat som ni såg lite information om på skärmen där. Snyggt kast för övrigt. Ja, Matilda missade den där lilla busken. Mm, exakt. Så vi ber lite om ursäkt för det här ljudglappet som har varit här. Men det kommer nog bli bättre. Johanna ser ut att gå ganska rakt där. Så hon har nog inga problem att ta sig runt busken skulle vi tro. Nej, exakt. Hon ligger nog inte i den. Det ser ut som att Ella har ganska öppet inspel dessutom. Jag kan gå i nästan. Ja. Talar. Men ett bra kast. Ja då. Säkert inspel. Birdie putt här. Mm-hmm. Nej. Det var ändå på rätt sida, om man nu ska vara lite åt sidan. Ja, det är pro side brukar man kalla det där. Ja. Mm-hmm. Där den oftast liksom fadar in mot korgen. Ja. Fitt nu då. Ja, får en revansch från liknande avstånd här då. Hoppas vi på. Samma sida som Matilda där som vi pratade om precis. Mm, snöpligt. Eller fokusera kanske lite extra där då. Ja, det blir ju lätt så. Inte för att de andra inte fokuserade tillräckligt. Det är det jag försöker säga. Men det har jag ingen aning om. Ja, det är svårt att veta faktiskt. Ja, fick två par och en dubbel. Så ska vi in på det sista hålet på front nine här. Ett tuff par tre på gränsen till par fyra på 122 meter. Och lindrar sig fram här. Vi såg ju ingen... på första rundan som är riktigt utmanande för en birdie här, utan här är det nog trean som är bra. Jag vill minnas att det bara var Matilda som tog trean på första varvet. Ja, det kan nog stämma. Det är ett svårt par. Det är nog inte allra värsta där. Matilda säger oj. Hon är lite tidig i släppet där men kommer ju ändå ut i en fin position där. Förra varvet låg hon ju lite mer upp höger vilket ju inte nödvändigtvis är bättre. Nej, det behöver inte vara.
Ja då, det där gjorde hon fint. Kortklippt gräs åtminstone. Där den ser framåt, ja, nästan hela vägen. För cirkeln åtminstone. Mm. Lite läskig putt där också då mot, jag går ner för mot vägen, men ja, fint. Man ser lite den här som du pratade om, allt med tekniken så, lite låg release, mycket spin. Ja. Där har vi den. Jajamän, fick vi lite woohoo också, det gillar vi. Mycket bra kast. Mm. Ja, den har den lite läskiga putten du pratade om. Den droppen bakom. Starkt. Bra, ja, försök. Extra stannar. Modigt att missa högt eller på säven. Ja, exakt. På något sätt och visa att han ändå inte brydde sig om det där utan gick för det liksom. Ja. Stolpe ut på greenen fortsatt här. Så nära alltså. Då så var vi klara med front 9 runda 2 och vi tar och kollar in en eldemoji på Matilda Ringbom, välförtjänt sådan som ligger på par efter front 9, vilket är mycket, mycket starkt. Och därefter har vi Ella på plus 2 och Elina som gör en fin push från Chase Card. Mm, verkligen. Det fortsätter hon så får vi träffa på alla spelare i det här fältet innan dagen är över. Ja, det är inte dåligt. Vi får se, det är 9 hål kvar innan det avgörs. Vi tar också en snabb check-in på MPO där Gustav Dahlén står för eldemojen i det här fallet då, som ligger på minus 6 efter första 9. Det är ju starkt. Ja, det är det. Det är svårt att matcha det såklart. Han låg ju redan 2 dessutom. Så, ja. Annars är det ju lite grann de samma namn som finns där uppe som vi såg när vi avslutade första rundan här. Då är det. Vi har en färsk Europamästare som lurar i vassen på en delad fjärde plats och så vidare. Så. Mm. Det ska bli intressant att se hur det utvecklas sig också. Mm, det gäller nog att trycka på, även för en sån som Gustav. Ja, lätta inte på gasen. Nej. Så är det. Men vi passar på att tacka för en trevlig frontline på runda 2. Och det är alltid härligt att se nya kast, nya personer, nya banor. Så vi är väldigt glada att ni är med oss och fortsätt med det. Vi har ju halva sändningen kvar nu, Rickard. Ja, exakt. Jag tänkte säga vi måste vänta flera minuter, men det är ju faktiskt bara några minuter. Ja, de brukar gå ganska snabbt. De är långa att vänta. Man väntar på discgolf. Ja, det har du rätt i och för sig. Men då tänker jag så här att vi tar en liten kort paus, men vi är snart tillbaka. Det går snabbare än Rickard tror, vill jag påstå. Man hinner hämta något att dricka eller käka eller sträcka på benen, men det gör inte mer än så, annars missar ni. Ja, exakt så. Då säger vi så här, Flip Up Collective med Simon och Rickard och Disc Golf-podden. Vi återkommer alldeles strax.
Då är vi tillbaka. Varmt välkomna till Turen Vietnam 3 Återbruk. Det är FBO Lead Card runda 2 Back 9 som vi ska ta oss an. Jag heter Simon, det här är Rickard. Ni känner oss vid det här laget, tror och hoppas vi. Ja, om ni inte precis kom in, då får ni skylla er själva. Ja, precis. Jag får ingen närmare introduktion än så just nu i alla fall. Men som sagt, vi har betat av en halva sändningen och även halva runda 2. Och vi är superredo, tycker jag, för att ge oss an Back 9 på runda 2. Men innan vi gör det, Rickard, då ska vi göra en giveaway i chatten. Ja, och den här gången är det den här superfina discgolfboken som David Stark och Patrik Arve har knåpat ihop. Då får man vara med och svara på frågan, vilken bantyp föredrar du? Skog, park, öppen eller någon annan sort? Mm. Om det nu finns någon sån, det är klart det finns. Skärgårdsbanor. Skärgårdsbanor, ja, exakt. Jag tänkte säga det. Vattennära banor med risk för att fastna i havet. Ja, precis. Det kan ju vara läskigt, men kanske spännande också. Mm. Så skriv i chatten och chans att vinna den här väldigt väl författade boken. Får vi säga. Det är, den ska man ha som discgolfare. Ja, men så är det. Dels för att innehållet talar för sig själv. Alltså det är bra historik och alltihopa och mycket man inte vet. Men dessutom då så är det ju, alltså den ligger fint bara på coffee table, kan man säga, om man skulle vilja det. Verkligen så. Verkligen så. Tillbaka till nationella touren. Och nu tänker vi så här att vi tar en liten snabbkoll på leaderboarden för att påminna oss lite om hur ställningen ser ut. Vad har vi framför oss här, Rickard? Ja, vi har ju sett Matilda göra återigen den hetaste rundan hittills och gjort ett litet ryck. Det är ju egentligen bara ett kast hon har dragit ifrån på Ella där, men de kan vara viktiga. Ja. Det är inte läge att börja spela på resultat än, men vi har också då framförallt sett Elina gå om här. Upp till tredjeplatsen. Det är där den stora förändringen har skett. Genom att spela väldigt, väldigt, väldigt bra. Ja, ja, men helt bra så. Vi såg också Nilo som gjorde en klar förbättring från runda 1. Och starkt nu. Hål 10 hoppar vi in i det här tuffa, tekniska par 4 som vi såg Matilda visa var skåpet skulle stå i första runda. Så först vänster, sen snett upp höger, upp på den här slänten. Väldigt fint hål skulle jag säga. Ella Taylor har boxen. Hon fortsätter med samma gameplan som första rundan. Och varför inte? Hon spelade ju bra därifrån. Mm. Tar inga onödiga risker från tiden. Undrar vad hon tänker. Ja, det kanske var fint. Ja! Gör du jävla bra! Lite längre. Vi vill göra att hon har lite sämre stance tyvärr. Men ja, det är otroligt bra kast. Ja, verkligen. Ja, det ser väldigt bra ut. Ja, absolut. Snyggt kast. Det här måste vara väldigt snarlikt var hon låg också här eller på första rundan. Mm. Det spelas ju bra för en forehand på andra kastet här. Precis, det kräver enormt mycket kraft om man ska komma hela vägen upp där. Men vinklar och alltihopa är till ens favör då. Denna ska funka också. Ja, hon lägger den på bra vinkel tycker jag. Ja. Oj, det där är en putt för birdien. Mm. Gör det igen nu då. Ingen press, Matilda. Nej. Nej, det var ett av de fina kasten jag sett på väldigt länge. Ja. Alla kategorier. Världsklass. Om ni missat det, gå tillbaka och kolla på runda 1. Men först efter när jag sett färdigt på det här. Det är nog samma disk. Ja, varför skulle hon byta? Ja, ett mer rimligt resultat. Ja. Rimligt, men väldigt bra. 100%.
Ja, jag tänkte säga att det är Ella som gör det nu istället. Mm, har inte något borta. Okej. Okay. Jag har rubörden dock. Ja, och det där, just det. Precis. Det där är en tuffare del, vet du vad jag ska säga, spektrat av birdie-lägen. Jag tror jag håller med. Tappade mig lite, men... det var svårt att stå där för Johanna, var det jag försökte säga. Och nu såg vi att det var grafiken från första runda som kom upp där. Det här var så ingen igel den här gången för Matilda, men väl en fin birdie. Sådär, ja. Jajamensan. Det löste hon bra. Gruppen kunde städa av det här utan några röda siffror. Ja, det är snyggt jobbat. Och då är vi på hål 11 som är 101 meter. Och en sån här liten lurig turn som man måste få till om man kastar backhand. Vi såg ju också att det var tufft i regnet att ta sig hela vägen ut där. Drygt 100 meter, men spelas ju som knappt 100 meter. Vi såg att det var lite lurigt att ta sig igenom den här luckan som ju är en bit ner på fairway. Ja, det var ju inte bara problem den här gången. Ta det en gång till. Inga träd var någonsin i fara där. Nej, det är ett fint kast på ett ganska så tekniskt hål. Mm. Ja, den är ner en bra bit, men smet ut höger lite tidigt. Borde kunna lösa paret därifrån. En ganska mjuk landning ändå. Ja, och nu som ni ser förbi det allra värsta här. Precis innanför cirkeln såg vi där med den vita markeringen i backen. Ganska låg. Ja, men jag trodde det här visste sig. Den låg ner också. Den är bakom också, men den är framför oss. Ja, det är... regelfråga. Mm. Den grenen som hänger där är ju död. Den är bakom min disk, men den är också framför. Ska jag ta bort den? Nej. Tror jag. Man får inte hålla i saker som är framför. Nej, jag tror inte man får flytta på grejer som är framför, men den, eftersom att den är bakom också. Jag tänkte här. Jo, mamma, om det där trädet hade varit framför mig växte över disken så får du inte hålla i den. Okay. Där roten är framför. Okej. Okay. Så vet jag att det är en levande saker. Antingen så spelar vi en provisorisk. Först spelar du med trädet där. Ja, sen spelar du en till där du får ta bort det. Ja. Och så frågar vi sen. Ja. Eller så spelar du med trädet sen. Det kanske... Det är helt rätt att spela provisoriskt när man är osäker. I det fallet så vill jag påstå att hon ska få ta bort den där när den är delvis i sitt läge. Ja, precis. Och det är ju också regler som har ändrats och så vidare. Så jag håller helt med om att man ska, även om man nästan är ganska säker, så kostar det ingenting att spela det på båda sätten. Nej, exakt. Jag vet inte om de kanske beslutar sig för bara köra en ändå, möjligtvis. Ja. Killy, killy, killy. Ja, precis. Tickle, tickle, no love brukar man säga på utrikiska. Jag är ju föräldraledig nu, va? Så att jag säger ju det där några gånger om dagen. Precis. Ja, men vi kan ändå se att damerna har listat ut det här hållet lite mer nu. Även om... ja, de träffar ju luckan, kom ner på första försöket och sådär. Och det spelas också som den näst lättaste den här rundan, vilket inte gjorde runda. Det ser fint och torrt och soligt ut.
Alla är glada, alla är nöjda. Ja, men precis. Eller hade kanske inte bara lycka i steget där. Men hål 12. Ja, det är ett par fyra på 172 meter. Men den här lite, som du nämnde förut, lite böljande fairwayen så. Som leder fram till greenen här uppe på höjden. Som står något förädligt i en nedförsluttning här. Så tunga rätt i mun på första kastet för att ta sig fram mot luckan där. Och lika så på andra kastet för att slippa de här läskiga slänterna runt korgen. Du var lite höger i linjen, va? Bra med tryck där. Mm. Och den tar sig ganska långt fram. Ja, jag tror den nog förbi det värsta där. Mm. Finns ju också ett OB där ute på högerkanten, men det ska inte Matilda ha satt i spel i alla fall. Där har vi... Nej, den har varit lite för mycket, ja. Bra liten touch på slutet där. Går precis förbi Ella där. Tror att de kan hålla sig utanför den här stora enen, ja. Ja då, snyggt löst. Precis upp slänten innan greenen där. Pin high skulle jag tro. Med tydlig uppförsläge. Det är lite kortare än vad Johanna hade hoppats på där, men det var väldigt fint touch i det första kastet och även den andra, även om det var kort då. Mm. Men jag tycker man kan se fin teknik här. Ja. Lång steppet där. Ja, letar sig nog in i cirkeln ändå. Mm. Men det här är ju en chans. Men varför ska man göra det i det läget? Ja, men precis. Hon leder... Och det är en läskig lutning bakom korgen. Det var nog klokt att lägga upp. Ja, man får ändå tänka liksom på procentsatsen där. Hur sannolikt är det att jag sätter den? Och om jag missar, hur sannolikt är det att den inte sätter den nästa? Exakt så. Det är ständiga överväganden man får göra på en discgolfrunda faktiskt. I förhållande också till att det trots allt bara är på hål 12 på runda 2. Ja, task. Ja, den där hoppade ut lika snabbt som den var i. Ja, de där öglorna. Mm. Då har vi hål 13 då. Också ett hål som är i den kortare kategorin av hål på den här banan. Men inte så himla lätt för det. För här ska man kasta himla rakt eller kasta någon lite speciell väg här, va? Som vi såg till exempel Nilo göra. Det finns ju både hajservägar och annat. För OB bakom korg. Mm. Precis så. Jag tror att det är många som är sugna på den här börden ändå. Ja. Tack för hållängden, för det är det enda sättet man spelar det på. Särskilt om man går lead card på nationella toren. Och så där kan man göra då. Kan man definitivt göra. Om man dessutom leder. Precis. Nu kommer vi få se Johannas rutiner. En ganska så tydlig rutin innan hon ska kasta. Vilket vi också kan allmänt tipsa om att man ska ha. Ja, men kanske inte bara för sakens skull. Utan det ska ju gärna fylla någon... Någon funktion, någonting man vill känna efter eller skapa en trygghet och så vidare. Ja, men självklart. Jag tror det är viktigt att för att på något sätt komma in i fokuset och känna att man får in i go time, hitta sin trygghet på något sätt. Ja, och också kanske då viktigt att man gör samma saker som på träning. Det är ofta där vi ser till exempel många puttar med en putter i vardera hand till exempel. Mm. Att det är så man
man är van vid att hålla i en eller flera putter i den andra handen medan man tränar. För att återskapa eller reproducera den där situationen som känns trygg och ja, hjälpa muskelminnet och så vidare. Ja, men exakt så. Och för övrigt ett jättefint kast från Johanna att vi fick se två gånger dessutom. Mm. Den var inte så långt borta som det först såg ut, tror jag. Nosa lite på birdien. Jajamän, det räcker gott, Matilda. Mm. Tackar Svenska Discoförbundet och vi passar på att tacka Johanna och Joel för den fina birdie-dansen också. Nu går vi till hål 14. Ett tufft par tre hål där man vill tydligt vänster och dessutom navigera alla de här träden. När det svänger ett sånt här hål så görs ju de här luckorna ännu lite mindre också med tanke på vinkeln, så man faller in i dem, om ni förstår vad jag försöker säga. Så det här är lurigt. Jag förstår vad du menar, Simon. Tack, Rika. Jag höll på att glömma bort ditt namn där. Det lät som det i alla fall. Ja då, hon är där uppe. Läcker med en forehand som kan göra så. Säkert inspel. Ja. Vi får se en börde på det här tuffa hålet då. Nej. Synd. Ja, det har varit en fin börde. Mycket fin börde. Men hon ser ju inte ut att tappa mot någon här. Bibehåll en stark ledning för Matilda oavsett. Ja, absolut. Man tappar inte på par på sådana här håll. Tar vi en kik på hål 15 här då. 167 meter långt får vi ändå säga. Uppför i början och man ska runt den här kröken. Innan man tar sig ner, hela vägen ner i den här kröken. Till hålet. Jajamensan. Och det är ju det här obet som man ändå får ha en viss respekt för. Ja, men det tycker jag absolut. Det skyddas något av stockar och stenar, men det är samtidigt lätt hänt att slinka ut där om man har lite för mycket luft under vingarna på väg ner. Den
såg ut och var väldigt bra. Mm. Kan se till skillnad från många andra banor så finns en hel del metalldetaljer på den här banan. Och det är ju en del av bruket som stöttar banan här på något sätt. Kan se både tior och skyltar och OB-pinnar och bänkar och allt möjligt i metall som tillverkas lokalt. Det är lite häftigt. Ja, vi kan ju säga det att det har nog aldrig spelats en nationell tour på en mindre ort än Hävla. Det tror jag inte. Här snackar vi 124 invånare, typ. Ja, det är möjligt. Ja. Varav alla jobbar kanske på bruket, kan man också tänka sig. Men vi har ju inga sådana här storstadsbanor på nationella touren i år. Men det här är ändå den klart minsta orten. Precis, vi har haft Västervik och Falun innan och så ska vi avsluta i Hässleholm efter Hävla bruk. Ja. Liten kyss där från trädet. Nu har vi det där OB:et. Det måste vara på håret. Ja då. Ingen fara. Räddade som du sa också av att det är lite stenar och stockar och hinder i vägen. Ja, en rimlig och klok layup från Matilda. Ja, snäppligt. Var lite låg i putten. Hon har satt så många sådana fina tidigare idag. Så det kommer nog snart tillbaka. Kulligt med lite sådana här detaljer med flamingo och sådana här. Ja, absolut. Sånt är alltid kul. Mm. Det lilla extra. Då går vi till hål nummer 16 då. Det här par 3 på 102 meter där man ska förbi den här bergsknölen och sen ta sig något upp vänster och dessutom då hålla sig undan från de här ständiga träden som omger fairway. Tuff birdie, men rimligt par om man inte tar alldeles för tidigt. Ja. Ja, den där såg ju fin ut, men det blev denied av en grankvist. Ja, tree-nied. Ja, precis. Ja, den höjden. Ja, det var tufft att se där. Men det var inget tidigt träd i alla fall. Flippa, flippa, flippa. Ja. Men ändå bra distans. Och öppet inspel. Ja, men det här ser lovande ut ändå. Ja, snyggt. Klättrar över de sista stenarna där också. Mm. Du som kan sånt här. Det är lite spår av inlandsisen vi ser här, va? Ja, jag skulle tro det faktiskt. Det är mycket riktigt. Det stenlaget då pratar vi om. Ja, men exakt. Historiens vingslag. Mm. Ja, det där gjorde de ju alldeles utmärkt. Härligt att stanna där också. Det kan ju vara så när det är en del stenar och annat och stubbar och sånt att det kan ju ställa sig upp och rulla iväg snöpligt på greenen. Men det där gick ju bra.
Du pratar ju där om Hävla bruk, och det är ju så banan heter också. Och orten heter ju faktiskt Hävla. Men det är det här bruket som har funnits där i 300 år som fortfarande existerar. Har järnprodukter som sin genre. De har mycket riktigt varit med och bekostat den här banan. Och därför heter den då Hävla bruks discgolf. Ja, men det är ett trevligt initiativ. Ja, och vi har förstått det här som att det är en av initiativtagarna jobbar ju där som konstruktör på något sätt, Marcus Eriksson, även kallad Buddha, för han som var. En bra shoutout. Ja. Hål 17. Det är tuffa par 4. Även om man spelar det för paret, skulle jag vilja påstå, så kommer det bli tufft. Man ska över den här åsen, helst upp på den, sen kommer det ett OB och sen så ska man över till den här ön som är förrädisk, inte bara till sitt utseende utan även till sin funktion. Precis så. Ja, mycket spelades väldigt tufft runda 1. Mm. Och finns nog en risk att det spelas rätt svårt även runda 2. Låt se. Kan bli en tuff backhand därifrån. Se ifall de kanske kör någon forehand scramble möjligtvis. Mm. Ja, potential blir rätt fin tror jag. Åh nej! Vad var det där då? Nu har den dicken flyger likadant. Det lät som en hård landning. Ja, exakt. Är den tillräckligt lång? Ja, men ja. Påstå. De är där uppe. Det kan det till och med vara så att det är lite decision time. Det är tufft att kanske tänka att man ska gå hela vägen in på ön, men... Det beror nog väldigt mycket på om det blir rätt stance och vinkel och sådär. Mm. Ja, det blir nog svårt att ta sats där. Det är mycket riktigt en forehand out där för Johanna. Ella har nog kollat ut ordentligt här vart OB börjar och inte. Kanske var ute på kvällen, kvällen och kikade lite ur några testvingar. Hon råkade ju kasta OB där och var lite förvånad över detta. Tufft OB. På andra sidan slänten. Ja, men exakt. Det är svårt att se här från det här läget. Som planerat. Det är en bra layup. Ja. Ja, klart de kör. Ja, men det gör de. De är mycket närmare. Ja, väldigt bra drive. Väldigt bra vinkel. Kom igen nu då. Väldigt bra approach också. Ja, fantastiskt. Den kunde hon dessutom haft lite mer tur på groundplayet. Ja, visst. Nu är den inte hemma nu, men oavsett om den där putten sitter eller inte så är det ju väldigt välspelat. Mm. Och även, är på en. Ja, väl korrigerat av Ella också, får man säga. Och där har vi lite överkursen. Oj. Ja, de lär sig det här nu. Alltså. Det är riktigt bra. Ja. Det är det, han led. Det syntes ganska tydligt. Jag har inte kunnat plocka fram den heller. Såg vi också pappa Emanuel Ringbom. Vi pratade om discgolffamiljen. Ja, precis. En karaktäristisk mohawk. Ja. Mycket metall har det varit det senaste. Ja. Fortsätta. Ja. Ja, det är en börd hon hade velat ha, men det är ett likväl ett väldigt bra par. Ja, så är det ju. Och hon tar ju ytterligare kast i med det. Så är det. Kan kosta på sig och sura lite faktiskt. Ja, exakt. Det är trots att det svåraste hålet även denna runda, hål 17. Ja, jag tycker inte att de ser så sur ut heller. Det är inte det jag menar. Men man kanske suckar lite när man missar sådana puttar som man gärna vill ha. Ja, men så är det ju. Då så, avslutande hål 18. Sista hålet på runda 2. Där fick vi se ett gäng fina kast första rundan och det tror jag vi kommer göra nu med. 104 meter, delvis OB carry, delvis nerför. Och dessutom ett
korg som man lite kan gå lite för om man vill. Ja, definitivt. Det känns som ett... bra läge för det. Ja, exakt. Jag är lite större heller. Jag kom av mig lite för det. Det där var ju väldigt länge ja, också. Men, nej, men precis. Att det är... Man kan ju säga att ace ofta kanske är för att man kastar lite för långt eller sådär. Men här kan man ju absolut ge den en chans. Tanke på greenens utformning. Ja, precis. Den där är ju så pass mycket vänster då så att den, den klarar sig från obet. En välsignelse i förklädnad som vi brukar säga på svenska. Ja, exakt. Och Ella valde att byta målsättning där mitt under kastet. Jajamän. Oj, där borsar hon nästan lite långt där. Men den stannar nog rätt bra ändå, va? Får lite roliga puttar som avslutning här. Mm. Ser vi också lagkamraten Rulle Eriksson som är med där. Mm. Rosea Elefantus. Typiskt bra trick. Ja, jag tror faktiskt att det är hennes signaturdisk. Trevligt. Det är någon form av signaturdisk i alla fall. Ja. Jag är ganska säker på att det är Matildas. Vi ser. Bördeläge för Johanna. Och så nära. Det har varit en fin avslutning. Nej, du. Nej, bara... inte obet. Nej. Oh. Ja, men det är taskigt ändå. Ja, det var tråkigt. Ja, oh, nej. Oh. Alltså, det är två jättebra puttar egentligen. Det är så trist. Men det, vi vet alla att det händer. Gud, man gick inte att tänka på något annat än att den skulle börja rulla. Nej, men han får lite så kalla kårar. Mm. Bra. Inget delirium hos Matilda trots rosa elefanter. Nej, precis. Ja, det läste mig fantastiskt fint. Skönt att kunna avsluta med en birdie sådär. Jajamän. Vad tror vi? Är det någon korrekt latinsk benämning om det hade funnits rosa elefanter? Rosea elefantus. Låter det vara osagt? Ja. Ja, från birdie till boogie. Syn på väldigt fin drive där. Då tar vi en kik här också såklart. På Matildas fortsatt heta runda. Som nu är avslutad såklart. Jajamensan. Det är också kanske man ska nämna när man uttrycker sig otydligt. Men hon är ju i alla fall 6 kast bättre än Ella. Men bara 4 bättre än Elina som är stjärnskottet på den här rundan. Som också då med andra ord kommer få stifta bekantskap med oss på runda 3. Det stämmer bra. I totalen så är det 7 kast ledning för Matilda. Och sen ytterligare 3 kast till Elina. En väldigt fin parrunda får vi säga. Av Matilda Ringbo. Och nu så har vi också en liten check-in hos MPO då. Och då har vi fortsatt Gustav Dahlén i redningen. Och sen så brodern till Matilda på en andra plats. Syskonparen har på eldsymbolerna den här rundan. Kul! Väldigt trevligt, väldigt trevligt. Och det kan man väl sammanfatta hela den här runda 2 med, tycker jag. Ja, det tycker jag. Det här var Ringbom över hela alltet. Ja, precis. Och mycket trevligt dessutom. Ja. Så nej, det har varit kul att se. Fina kast och fin runda av Matilda som sagt. Hon stängt in många härliga birdies. Och kast dessutom som har varit trevliga att se. Kul! Flipup och Discord-podden är glada över att ni har följt med oss så här långt. Och vi har ju dessutom det bästa kvar. Mm. Nämligen finalrundan. Så är det. Det vill ni inte missa, tänker jag. Nej. Så gör inte det. Nej, precis. Vi tar en kort bensträckare igen här. Snacka 5 minuter. Ja, kort bensträckare. Sen är vi tillbaka. Mer action och dessutom finalrundan som sagt. Allting ska avgöras där. Tack för den här gången. Vi ses snart igen.
Snyggt, Jakob! Välkomna ska ni vara. Nu ska det avgöra. Nämligen nationella touren deltävling 3 från Hävlabruk FPO lead card. Front 9 startar vi med och det är jag som är Rickard. Ibland, vill du få säga. Det är jag som är Simon såklart. Det här är Rickard däremot. Ja, så är det. Jag är även kallad Navid Modiri i kommentarsfältet, märkte jag här. Så jag är väldigt nyfiken på vad det syftar på. Låter jag som honom? Det har jag aldrig fått höra. Oklart, vi får ställa en fullfråga i chatten här. Hoppas att du får återkomma med detta. Återkomma med att tydliggöra detta. Det är spännande. Ja. Hur som helst, tillbaka på bruket och det börjar hetta till. Ja, det börjar hetta till. Mycket riktigt så. Jag tror inte bara du som glömmer mitt namn, även jag. Inte lätt. Nu ska vi då ta oss an, som du säger, Hävlabruk återigen. Det är en utlottning först och främst. Och då är det nämligen Ale som går in och vill bjuda på 5 rundor. Ett klippkort hos Ale Disc Golf Center. Så skriv i chatten frågan som lyder: hur länge har du spelat discgolf? Om du nu spelar discgolf. Men vi förutsätter att de allra flesta som är med och tittar även gör det. Men det är ju inte säkert. Mm. Bra pris också. 5 rundor på Ale. Men det är inte så dumt, va? Nej, och värde. Ja, ja. Spänn, typ. Ja, något i den stilen. Härligt. Ja, det är inte dumt. Så in och skriv. Hoppas på att ni vinner. Så ni är hjärtligt välkomna till Ale. Och så vidare. Nu är ni välkomna till ett leaderboard som vi ska gå igenom för att färska upp minnet lite grann. Hur det ser ut. Nej, vi har ju då som sagt Matilda som har en totalscore på +5 efter en fin runda på par på runda 2. Och sen 7 kast efter Ella Taylor och sen Elina Wilnersson då som är nytillskottet i lead card för finalrundan runda 3. Det kan inte bli annat än spännande det här. Nej. Kul. Mycket kul. Hål 1 hoppar vi in i och vi börjar lära oss det här vid det här laget, men det är ju den här läskiga OB bäcken som man ska ta sig förbi här genom den här luckan mellan björkarna för att sen svänga av något höger och ta sig in mot greenen, svagt slutande åt höger. Vi ser ett par fina kast från förra rundan som tyvärr inte resulterade i birdies dock, för det var lite kvar på puttningen, men Matilda är nog inte missnöjd med ett liknande kast. Det här ser lovande ut. Ja, det ser väldigt lovande ut. Kommer den tillbaka lite också? Det gör den. Ja, snyggt. Ja. Från Klara Elvens discgolf, sponsrad av Discguys Sweden, Ella Taylor. Klara Elven, Saga, Värmland. Ella Taylor. Lät det kanske som att jag sa Taylor, men jag sa Taylor. Ja. Som har det. Och från KFUM Örebro, sponsrad av RPM Disc, Elina Wilnersson. Island. Och Heatland representerar hon också givetvis. Ja, då, mitt i luckan. Mm. Bra första intryck med det, kanske. Verkligen. Välkommen in i spelet, Elina. Har du bytt sponsor, Elina? Jag har bytt sponsor. Ellas caddy igen här i bild, Tove, som också är en väldigt, väldigt, väldigt bra artist. Har du lyssnat på det, eller? Ja, faktiskt. Ja. Kan vi tipsa om?
gå varm hemma på i högtalaren. Ja då. Lite sådär lagom första putt så att man ändå får känna på det. Men... ja, sätter man den så är man igång. Mm, precis så. Ja, Elina är ju van vid att vara på YouTube så hon är nog inte så nervig på detta. Hon har ju en egen YouTube-kanal tillsammans med maken. Ja, ja. Han heter Andreas, för han har ju ett namn också. Där, ja. Jag tänkte på att solen tittar fram här på runda tre också. Ja, det är härligt. Det blir bättre och bättre där. Ja, det är. Och det där var ingen triple boogie, utan det där var en birdie. Det är nog grafiken från runda ett vi fick in där. Lite hastigt och olustigt. Men det är sånt som händer. Väldigt fin start från Matilda. Tar vi håll två igen här då. Man vill gärna gå ganska rakt länge här då innan man svänger. Så att man missar de två sista träden som vi ser där till vänster i bild. Går ju också gå igenom där. Jag har sett exempel på det. Och en fin börde från Matilda förra varvet till exempel. Där hade vi den. Ja, lite svårföljd, men den letar sig ändå fram till en, vad ska vi säga, 11 meter kanske. Ja, den tog nog i något träd där och studsade lite höger sett från tid. Där ser det ut som en bra linje. Ja, mycket trevligt. Jajamensan. Ja. Ja, jag gillar Linas kastning. Det känns som ganska så kommittad och aggressivt på något sätt som hittills verkar vara vägvinnande. Ja, precis. Kraftfullt. Vi ser här. Ella som ju nästan måste utmana de där tränarna om hon ska ligga riktigt nära. Ja, det där är ett jättebra forehandkast. Ja, det är det. Inga konstigt. Aha, det ser. Svårt att se det från den här vinkeln att den skulle missa. Ja, höjden var ju rätt den här gången. Hon var ju lite låg på första putten. Hon har varit lite högre, men hon hittar nog rytmen snart. Där ja. Ja då. Snyggt. Dessutom fick hon gå runt den här björken lite grann. Ja. Snyggt jobbat. Ja då. Ja, det tar. Då går vi till det här luriga par 4 som är hål nummer 3 på 188 meter. Nedför första kastet med OB på högersidan och Mando på vänstersidan. Och så sen den här inramade greenen med de höga stubbarna. Det här har ju verkligen varit Matildas kopp av te hittills. Vi får se, det är ju inte lätt att göra så alla tre runder. Vi får se hur de löser det denna gången. Men först Elina Wilhelmsson. Fint och behärskat. Ja, det såg säkert ut. Just att ganska stabil disk och så höll hon den ganska lågt för att slippa att vika in för mycket på vänstersidan där. Det var nog rätt klokt. Fullt blås. Fullt blås. Det är bra. Och lite uppskipp, men jag tror ändå att den är så pass lång så det ska vara ett rätt så bra läge där ändå. Ja, precis. Oj, oj, oj. Tredje gången gilt och där har vi den. Ja, ja det där är väldigt bra. Mitt i. Jobbat sig ut på vänster sidan. Och på jag kan ta den. Nu har vi Ellas caddy. Exakt.
Meta. Ja. Finns kanske också på Instagram. Jajamän. Ingen fel på trycket där heller. Nej. Det är bra kommittat och det är nog i cirkel 2 åtminstone. Mm. Ganska lång cirkel 2. Mm. Får vi se om backen? Mm. Tryck på. Jag har faktiskt varit på andra kastet på det här hålet på alla varv. Ja. Men den här gången från en lite annan vinkel. Hon verkar inte helt nöjd heller. Ska vi se om Matilda kan göra det. Ja, det är ju i stort sett. Den skulle varit parkad. Ja, exakt. Den har fortfarande definitivt bördeläge. Ja. Matilda har alltså parkerat det här hålet. De första två rundorna. Från putta för det. Vi ser det Ella för att rädda paret. Ja, det är verkligen hennes hål här. Det är nog inte många NPO eller FPO som har gjort 3 birdies i rad på det här hålet oavsett tillfälle. Nej, exakt. Nej. Oh ja. Bra comebacker. Ja, syn på ett väldigt fint första kast, men det är bara att gå vidare så löser det där sig framöver. Hoppar vi in på hål 4 istället, där vi har fått se många trädträffar också de tidigare rundorna, och det finns väl en stor risk att det blir igen, även om jag håller tummarna för att vi slipper det. Då ska man gå rent hela vägen upp här och slinka in höger på ytterligare en sten i green. Är den hög nog? Ja, nästan. Det är inte distansen som är problemet här, utan det är ju alla saker att träffa på vägen. Tight. Kan gå vägen. Ja. Den där positionen. Ja, det är området hon har legat. Tredje gången. Ett par en birdie vill jag minnas. Ja då. Säkert. Det är nog så att vi kanske kommer få se Matilda spela en hel del sådana säkra inspel. Istället för att gå för de här långputtarna som Elina gör här. Mm. Vilket ju är fullt rimligt när man har en tydlig ledning. Har jag haft en swing här på 3 kast också mellan Ella och Elina. Ska vi se om den kontrar på den. Ja, oh, det är så nära. Ja. Fortsatt lika då. Om andra platsen där. Mm. Där stänger vi hål 4 och går vidare till hål 5. Nu är vi tillbaka här på det här tunnelhålet där man vill hålla sig spikrakt i fairway för att undvika alla de här tallarna på sidorna. Och något nedför kanske spelas som en 90 meter. Jag visar att det kanske är
Fairway drivers, vi får se. Det såg ut. Lite överkokt. Den tar inte någonting. Oh, den där är nog ute på obet då, ja. Då fick vi känna på det ändå. Där ska nog gå och hitta sig fram i alla fall. Ja, men det ser ändå ut att vara förhållandevis glest där mellan tallarna. Lättare sagt än gjort ju ute. Men när man sitter här. Ska vi göra det själv? Ja, exakt. Liknande läge där för Ella lite tidigare. Som du förutspådde. Ja. Väl utfört. Här har vi nog... Klart hon går för den. Mm. Det var en fin steppet som har jobbat fram, Taylor. Mm. Ganska lång också. Kreativt. Mm. Det är alltså för buggen där med tanke på att de var OB på första kastet. Fullbordad räddningsaktion. Ja, precis. Ja, det är alltid skönt med en par save. Tror jag håller med. Mm. Har vi ju kika på det här tuffa hål 6 igen, där man får välja lite hur man ska ta sig vänster på rätt sätt. Ska man gissa högt? Ska man gissa tajt? Ska man försöka skippa? Det gäller att välja det här. Tuffa är att komma in den här vägen som drönaren flyger. Det är mycket lättare att få lite lång bland de träden till höger som vi anade där i bild. Ja, det har visat sig att det här är väldigt svårt att hitta fram till greenen. Lågt och till synes lite för rakt. Ella gjorde ganska fint utkast runda 1 och var lite tajt runda 2 för att se hur det blir den här gången. Ja, men kanske det. Också att den... Det blir något flyger där ute till vänster också. Det kan ha varit en skaplig kick faktiskt. Här har vi höjden och bredden. Här måste tagit den av. Ja, den var nog lite tajt ändå. Men den där hade potential, kändes det som, att ta sig ganska långt in om den bara hade slunkit förbi hörnet där. Mm. Likväl bästa läget. Det där är otroligt fint gjort. Ja, det är snyggt. Vi ser om Elina också har en sån där... Lite bättre position än vad vi trodde när vi såg tidkastet. Precis som på... De flesta hade det här på runda 2. Exakt. Det verkar finnas någonting. Kan det ja, resultatet är oavsett väldigt, väldigt bra. Ja, gott att se.
Inga nerver här inte. Nej. Den satte den skulle. Ja, snyggt. Snyggt par. Observante tittaren här kan ju också både se och höra att det är en del mygg här. Och Hebla Bruk, det var tydligen lite av en snackis under tävlingen att det var lite kämpigt stundom med alla de här flygfänen. Mm. Många inbrytna diskolpare på plats. Ja, exakt. Ja, nej, men det, skämt åsido, det kan vara ganska så stressande faktiskt om det är för mycket myggor. Det kan jag i alla fall tycka personligen. Ja, väldigt. Det är ju svårt att behålla fokus. Jag hade inte att spela innebandy utomhus så mycket, tror jag. Jag springer ifrån dem och inte tänker på det. Exakt. Mycket innebandy utomhus, tror jag. Nu går vi till hål 7. Det är det här hålet som har spelat förhållandevis lätt. Så klarar man mandot och viker av snett höger här så... ska det kunna vara ett ganska snällt par. Men börden är fortfarande svår. För det är ju 93 meter och dessutom uppför en halvlurig vinkel. Så känns som ett sånt hål där det är inte jättemånga bogeys för damerna. Men heller inte jättemånga birdies. Instämmer. Nu uppe på kanten där. Det är bland en kandidat då till de bästa kasten vi sett. På det här hålet i den här sändningen i alla fall. Men det är inte illa det. Nej, absolut. Det där är nog det bästa Ella har kastat. Ja. Och då har ändå två ganska så fina kast innan. Ja, verkligen. Matilda har törnat över disken två gånger här. Ska vi se om vi får hela längdbågen den här gången. Ja då. Det är en förbättring. Tack Matilda och allihopa. De är där och nosar båda två. Då har vi ändå Ella kvar som är närmast av alla. Nej. Och närmast på putten också. Det blev lite som anade här. Tre stycken enkla par. Fortsatt lika läge mellan Ella och Elina. Precis så. Jag tänkte kolla upp statistiken. Jag blev lite nyfiken. Och det är så att alla utom en tog par på det här... hålet under den här rundan. Så det var en dubbelbogey som slank in också i fältet. Då har vi hål 8 som man ser på kartan där, så är det lite format i en S-kurva, men de flesta här kommer gå rätt under det här trädet där drönaren också flög. Försöka få den att svänga i lagom tid så att man inte hamnar i busken till höger och inte hamnar i ruffen till vänster. Men hela vägen ner här, där det ligger fint placerade diskar. Ja, men exakt. Och det finns också en vajer som är ganska mycket i spel faktiskt. Det här som är strax innan busken, där man liksom vill svänga av precis. Jag hoppas att de lyckas undvika den. Högsta laget och det drifter den ut lite till vänster där också. Ja, tror att de klarade mandot, det gjorde de nog. Ja, det tror jag. Men det är ganska långt ut vänster. Som egentligen inte är spel utan bara ska förhindra någon sorts. Till exempel forehand hyzer bomb som är, kanske Ella hade varit sugen på annars. Ja, absolut. Ja, vi har rätt. Det är ganska långt bort. Jag såg droppzonen där nämligen så jag tänkte att den kanske var närmare än så. Mm. Se där, ja. Nu så. Det var inte illa. Ja, de var inte framme till mandatoriet där. Ella i alla fall. Just det. Det var nog Lina som mer utmanade det. Ja då. Mm.
Den är nog ute vid cirkelskanten tror jag, men de ser ner. Finns en tydlig chans. Elina var inte heller framme där. Ska vi missa fusken? Nej, inte riktigt. En klassisk harpa tror jag vi fick se där förut. Westside Discs. Lite mer konventionella lösningar än vad vi såg Nilo göra på. Ja, just på det. Väldigt liknande läge. Kräver ändå sin finess. Ja då. Ja, den var inne i cirkeln och den är inne i korgen. Ja, ja, men nu är hon tillbaka lite grann. Hon hade lite trög start med puttningen från den här rundan. Men nu tycker jag det ser ut som att vi känner igen Ella igen. Det var den här högersidan som man hade lite bekymmer med även runda två, Matilda, om jag minns rätt. Ja, det var faktiskt på även det här hålet. Mm. Ja, bra omfokus där. Om det är ett ord. Ja, det tycker jag. Ja, men då så. Och Ella skaffar sig ett litet försprång där i form av ett kasts övertag. Då rör vi oss till hål 9, sista hålet på front 9 således. Det är tuffa par 3 på 400 feet eller då 122 meter som vi säger. Här tror jag många som spelar för paret av förklarliga skäl. Och gör man det så har man dessutom lyckats bra, skulle jag säga. Kan den här hitta ut på fairway igen så är det inte alls dumt. Jajamensan. Där är ändå långt fram, bara det finns någon rimlig vinkel fram där. Såg ju så ut i alla fall. Ja, jag tror det är ett liknande läge som ett par har legat tidigare. Där just ett halvtidigt vänster så har du ändå ett halv öppet inspel. Tajtar på just den där små tränat ser ut som. Eller små, det var väl en ganska stor björk också, men... Här är det däremot vidöppet. Ja, det spelas bra för att få den där också. Just att liksom dyka in lite i slänten. Så även om den var lite hög så stannade den ju ganska så bra faktiskt. Ja. Och inte alls så farligt som jag trodde. Nej, jag håller med. Det var så en annan vinkel. Ja. Ja, det var det ju. Men... inte lätt för den delen ändå. Nej. Men... Matilda får utmana trädet där, men gör det bra. Har en tydlig läge för att rädda paret. Bra. Elina har haft PGA-licens här sen, precis som Ella. Hon har en väldigt tydlig uppåtkurva där, kan jag meddela. Ratingmässigt? Ja, ratingmässigt. Hon har gått då från 716 på första försöket här till 861 senaste uppdateringen. Och alltså stadigt upp för hela tiden. På 17 uppdateringen har det bara varit två gånger. Hon har inte gått upp för. Det har varit små, små förändringar nedåt. Som en häftig utveckling. Ja, kan den fortsätta så är det häftigt. Kan man gå upp 145 poäng eller vad det blir även de kommande två åren så... Ja, då är det något stort program på riktigt. Ja, verkligen. Men här är det Matilda som glänser. Fortsatt på den här rundan. Ja, men så är det. Hon håller sig kvar på +5.
jättestabilt spelat, gör inga stora misstag. Och dessutom tycker jag att de bakom det här inte heller svävar iväg för mycket, utan det där ser stadigt ut. Ingen sämre än plus 2 på den här rundan hittills. Nej, precis. Och vad händer då i Pro Open? Har vi Andreas Wilnersson i topp där? Nej, det tror jag inte vi har, utan det är nog något som har blivit fel. I alla fall det står en totalskål på plus 3 på honom. Jag tror att det är fel i grafiken här. Ja, så är det nog. Vi har Dennis på den hetaste rundan i alla fall, minus 7. Och nu glider han ju upp i fältet här, 3 placeringar ytterligare. Förmodligen på en andra plats då, skulle vi tro. Ja, det är så jag tror också. Och vi såg att det var bara ett kast som skilde där mellan ettan och tvåan, och sen även ett kast ner till trean om jag såg rätt. Så det hände spännande saker även i NPO. Så det var kul att få en liten check-in där. Mm. Men nu är det så att vi är klara med front nine på finalrundan på NT3 i Hävlabruk FPO. Kärt barn och många namn brukar jag säga. Jag säger det nu igen. Vi tackar så mycket för er som har varit med oss så här länge, och nu hoppas vi att ni sitter som på nålar och är taggade för avslutningsnian. För det är vi. Det är vi, 100%. Häng med oss och bli taggade om inte annat. Gör det. Vi ses snart igen.
skaka av. Välkomna tillbaka. Detta är den på nationella touren, deltävling 3 i Häfflabruk. Vi följer FPO lead card och det är nu det ska avgöras på riktigt. Men först tar vi inte en utlottning. Det var en liten lurig fax. Vi tar den alldeles strax. Vi säger återigen hej och välkomna. Jag heter Simon. Det här är Rickard. Nu blir det rätt. Jajamän. Nu är vi på gång igen. Discgolfpodden, Flip Up Collective. Discgolf är ordet. Ledordet. Mm. Det är röda tråden genom hela sändningen kan man säga. Det stämmer. Som sagt, det ska avgöras nu och vi ser varmt fram emot detta och hoppas att ni gör lika så. Som en liten kickstart på den här sista backninen så ska vi gå in i den där giveawayen som vi hintade lite om alldeles nyss. Vad som helst, det är utlottning av en flip-up disk med die. Mm. One of a kind skulle jag tro här. Signad av NT3 FBO-vinnaren. Vem är det? Det vet vi inte än. I alla fall, delta i chatten för att vara med. Svara på frågan, vad är ditt bästa discgolftips för nybörjare? Bra fråga faktiskt. Också bra pedagogisk möjlighet här. Ja, för alla att absolut. Bidra. Så ja, precis. Lägg lite krut på svaret här. Så blir alla glada. Trevligt med de här flip-up-diskarna. Vill ni se mer av dem så gå in på flipup.se för övrigt. Det kan ni göra ändå. Det är kul hemsida att kolla på. Och har ni inte gjort det så prenumerera gärna på kanalen på YouTube. Men nu tycker jag att vi ska dyka in i back nine av finalrundan. Först ett litet leaderboard. Det har vi sett nu också att vi har Matilda Ringbom i ledningen, en stabil sådan. Ella Taylor på andra platsen och Lina strax därefter. Två kast bakom. Men hon är bara ett kast bakom på rundan. Här kan hända mycket. Det är också så intressant att de här tre vi har nu toppen på den här tävlingen är också de som är i toppen på totalen på nationella touren. Det är rafflande. Det är rafflande. Något annat som är rafflande är hål 10. Ett läckert par 4. Som kräver två tekniska kast. Det första kanske mer tekniskt än det andra. Du vill ligga här någonstans vid den här grusplätten för att ha ett fint inspel upp till korgen som står i sluttningen här. Här har vi sett Matilda göra fantastiska saker. Jag tyder inte på att vi kommer se fina kast från gänget här även denna runda. Lite mer aggressivt den här gången. Kanske också lite tuffare position där. Ja, finns nog fortfarande forehand, men det ser svårare ut än tidigare. Jag håller med. Kan vi på tre? Nej, det är helt otroligt. Igen. Ja, kan det inte missa det här hålet eller hål 3. Nej, det verkar vara hennes hål alltså, helt klart. Lina som slant lite från tin i folketron där, men det gick nog bra som sagt. Ja. Det blir lite tydligare hajser där, men det där löser hon väl ändå ganska bra. Ja, precis. Rötta lite med obit där, men det var ingen större fara. Börden var svår för henne, men det är inte det vi har sett henne spela här innan heller riktigt. Nej, jag tror hon spelar aktivt för paret i känslan faktiskt. Ja. Ja, det är vackert. Ja, bra sammanfattat.
Den har jag. Gött. Ja, det är rätt inställning, eller? Då vågar vi säga det också. Bra tryck i standstillen. Det var inte långt borta det heller. Ja, vackert. Ja. Och den tror jag hon har. Ja, det tror jag också. Hon kan kosta på sig det. Ja, hon har råd med det som känslan är just nu. Jag pratade ju förresten om att Matilda har EM-medaljer och sådär också i juniorklassen. Hon kom bland annat faktiskt trea och tog bronset 2021. Vet du vem som vann då? Nej. Silva Saarinen. Ja, det där ja. Mm. Det ryktas som att hon har blivit ganska duktig. Ja, de säger det. Och på fjärde plats bakom Matilda var Olivia Kindstedt. Också en etablerad finländsk discgolfare. Mm. Men nu tar vi oss an hål 11 som är det här fina, fina turnover-hålet. Den här kast gillar vi. Man ska försöka komma igenom den här luckan och det är inte så lätt som det kanske ser ut när man sitter hemma och tittar, för den ligger ganska långt fram och vi konstaterar att det blir svårt med siktet och sådär också. Man kan inte bara sikta mitt i luckan. Man måste ha en plan för hur det ska ligga hela vägen och dessutom passera den där mellan de där två träden. Var på väg mot samma gren som förra gången. Ja. Matilda gjorde ett Det var verkligen en kopia. Ja, det är snyggt jobbat. Men det där kan gå vägen. Det ser ut att ha vinkel också för att komma tillbaka på rätt sätt. Ja då. Jag jobbar sig igenom. Jajamän. Det var snyggt. Ja, men nog. Det är ett putt för birdien. Något av en bonusbörde det här känns det som. Ja, men så är det ju. Den är liksom så fullt existerande när man står på 10. Mm. Oj. Too much power. Too much power. Ja, det stämmer i det här fallet. Vi får se om man kan sätta lite press här nu på Ella. Oh, oh, det såg också ut att gå igenom korgen tycker jag. Ja. Ja, men det var härligt bid. Ja, då. Så gött att sätta de här comebacksen. Gör inget om man har too much power. Nej, precis. Jajamän. Ja, läckert. Front runner. Och ner under par på rundan totalt. Läcker. Tillbaka putten. Jajamensan. Vi hoppar vidare. Hål 12. Återigen ett par fyra här nu. Och det är 172 meter. Den här luckan är lite lurig. Man vill antingen ligga i den med tydlig vinkel kvar eller gärna gå förbi då för att ha helt öppet. Och så sen upp det här, ta sig förbi de här stockarna som annars kan störande nog kan stoppa inspelen. För att sen ha en putt för birdie eller par eller vad det nu kan tänka vara. Det var ju klockrent. Ja, nu går det att se korgen. Ja, det där var nog det längsta kastet vi har fått se hittills här. Så svänger vi tillbaka lagom. Hon var nog sig samma hörn där i kröken. Men det är ju mycket riktigt, det är ju den där man behöver utmana på forehanden, ska jag säga. Så det är, ja. Det är så nära perfektion det kan bli. Det hörde vi också på henne på reaktionen där, att det var stort sett enligt plan. Ja, men det kändes så. Men det här är ju fantastiskt bra kast. Ja, det är tydligt lead card vi får se. Ja, ska vi få se lite
approacher som närmar sig birdies här då? Det tror jag inte vi har sett någon. Nej, vi har inte fått se så mycket birdies här. Och det är ju ett tydligt svårt hål. Ja. Men här har vi ju en chans, ja, även om den är något halvt avsides. Det är lågt där, annars med kraften. Kraft och riktning var bra. Inte rädd för att vinna. Det är bra, man måste våga utmana den. Och där har vi skippen. Ja, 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 ja. Det kostar inte så mycket, det var värt det. Ja, ja, det är nog första gången vi får se någon ligga lång faktiskt på tågkast. Mm. Jag har bara pratat om att faran är att ligga. Ja, exakt. Det var slutpratat nu, tyckte Matilda. Ja. Det var lite taskig ground action där. Ja. Och inte kompis med marken riktigt, varken på inspelet eller på... Eller på något av inspelen då. Nej, exakt. Nej, Ella. Nej. Ja. Nej, jag rullar över stället. Galen. Det där är alltid läskigt, de ska putta över. Ja. Ja, den stannar. Mycket kedjor där. Ja. Stannar välförtjänt man. Exakt. Fullt tråkigt. Ja, då. Och det belönar sig. Men som sagt, de har hittat dem där nu igen, känns det som, de här mellan 6 och 8. Mm. De vill man gärna ha, även om de är svåra. Nu vill vi se en börde här också. Det är tufft för också. Mm. Men besvikelsen är påtaglig. Ja, det har varit en fin back-to-back birdie annars, 11-12. Det är inte vanligt bra. Men ingen skada skedd? Nej. Hoppar vi till hål 13. Kortaste hålet på banan tror jag vi har konstaterat. 64 meter. Rätt på bara om man inte vill hitta någon liten annan lucka i någon av sidorna. Och OB bakom korg som också kommer lite sådär jobbigt mot sidan. I alla fall på högersidan. Det är lite närmare. Jajamän, circle hit. Det är långt ifrån heller, men det duger inte för Ella. Nej, hon har höga krav. Som sig bör när man är en duktig spelare. Ja, självklart. Hon har ju också typ 8 raka par eller något sånt. Så hon var lite sugen på en birdie, tror jag. Ja, precis. Det är så fint. Jag har längden. Ja! Ja, nice. 2 tummar upp. Härligt. Jajamän. Välförtjänt. Vi har 4 tummar upp från här också. Jajamän. Ja, hon vill ha den. Mm. Kommer hon nog snart få den också. Ja. En gång till. En lättnadens suck. Ja, exakt. Man hinner ju tänka så mycket medan den är och hoppar där på kanten. Ja, verkligen. Snyggt. Då fick vi 2 birdies här ändå. Nästan 3. Thank you.
Nu är det dags för hål 14. Par 3, 94 meter. Lätt upp för vänster. Här är återigen en tuff birdie här, men vi såg ett par lägen som var ganska så nära tidigare, vill jag minnas. Lurig green med mycket stenbumlingar i spel. Och vinkeln och höjden är viktiga. Där har vi något. Oj. Läckert. Det har vi inte sett någon vara i närheten av. Nej, inte så nära korgen. Nej. Det där var i stort sett så bra man kan göra det. Lite känslan av ärevarv här nu. Ja, hon har hittat gunget helt klart. Är på väg att göra den bästa rundan hittills med minus 2. Så hon har gjort ett par runda. Det är tuffa hål kvar. Så är det. Det är mer rätt i vinkeln än vad gjort tidigare, tror jag. Men den var ju också lite längre höger ut i riktning. Mm. Oj, fint! Wow! Oj. Vår hand! Oh! Bildskön approach där från Elina. Jajamän. Ytterligare ett fint inspel. Mm. Jag ska få se Matilda här näst och Harding. Och den är inte långt borta i alla fall. Jadå. Ja, det är snyggt. Tre under senaste fyra hålen. Och apropå den här bildsköna från Elina, hon är också en väldigt skicklig fotograf till vardags. Ja. Mm. Är det civila så att säga? Ja, precis. Ja, vi har sen kik igen på hål 15. Där ska man först lite höger. Och sen ska man höger igen. Och sen ska man ner på det här och höger. Och så har vi ett OB. De är ganska snällt, ja. Vi har inte fått se någon riktigt utmanare. Vart så skaka. Men ett väldigt tufft par 4 med tanke på. Det är ganska långt. Och det är mycket att manövrera där. I de östgötska skogarna. Ja, exakt. Och det är nog så att de helt enkelt har spelat. Det är ganska så klokt damerna här som vi får följa. Så de inte har gått för långt helt enkelt på inspelet. Så är det nog. Gällande OB. Alltså. Botten är med. Han behöver inte anstränga sig så mycket där för att lokalisera disken. Vi kände det direkt. Mm. Det är nog det trädet som är mest i spel också. Ja. Inte minst med en bäckan. Vilken mitt i man kan vara i alla fall. Hon borde ha en fåren till därifrån, vilket hon är glad över, tror jag. Ska vi se ifall Lina kan hitta ut ur det här läget. Ja, snyggt. Spotten fick enkelt arbete igen, tror jag. Precis i utkanten av ruffen. Borde kunna vara görbart. Lite mera inkanten skulle jag säga också. Ja, precis. Det här är ett väldigt bra kast att ha i rockar, men man behöver sträddla ut på det här sättet. Ja. Ja.
på höjden när man ska sträcka sig ut sådär också. Mm. Samtidigt tänka på vinklar och fiskens stabilitet och riktning och lufttryck. Och precis. Myggor och hemlängtan. Ja. Mycket att ta hänsyn till. Är den het? Ja, den är lite het. Är den för het? Ja, ja, det verkar så tyvärr. Jag kan konstatera att birdiesbrickan där, det blir perky för Matilda. Nej. Kallad patent pending. Också bra att ha sin arsenal. Det är ofta så när man behöver straddla från andra sidan, fairway. Landa mjukt i flisen. Ja, verkligen. Genomgående så. Ja, det är kul. Tydligt mål. Kvar igen. Ja, exakt. Matilda har tagit sin meter från OB:et och ett pliktkast. Ja, inte enligt plan såklart, men hon har råd efter att ha spelat så fint. Då så, då är vi på hål 16, ett par tre hål på 102 meter. Där inga OB:n, inga mandon, men en hel del träd och annat att försöka hålla sig undan för att hitta fram till den här mysiga greenen ändå. Lite så i skuggan av granarna. Fulltös från Elina. Återigen, ja, den kunde väl få slunkit förbi där, då hade det blivit riktigt, riktigt bra tror jag. Jag tror den jobbar sig fram ganska långt, ja. Oj, oj, oj. Det där är mer eller mindre bullseye hit, va? Ja, jag tror det. Jajamensan. Fortsätter du att aldrig vara kort någon korg? Nej. Low five. Eller high five. Beror på vem man frågar. Vi ser. Birdie-läge för Matilda Ringbo. Många imponerande prestationer av henne från den här rundan alltså. Ja, verkligen många fina hål. Nu ser vi myggorna tillbaka. Hon slår i foten i backswingen där, ja, på något sätt. Ja, foul på björken. Men hon lyckades att inte falla framåt, vilket är det viktiga innanför 10 meter. Bra par, lite syskonkärlek. Vi tar oss åter igen an det här otroligt tuffa hål 17. Där vi såg Matilda faktiskt komma runt och få en kik på korgen efter första kastet. Då ligger hon någonstans här. Det ska mycket till. Ett väldigt bra kast nämligen. Sen har vi OB man ska över och in på den här ön. Men jag är lika tuff som den ser ut.
Mm. Väl sammanfattat. Mm. Tackar, tackar. Hon har gjort det förut, nu vill vi se det igen. Lite mer högre den här gången, men fortfarande bra fart. Ja. Ja då. Ja, jag tror att det var ett bra läge. Applåderna säger så. Jobbar den tillräckligt mycket vänster? Ja, vill jag påstå. Mm. Ytterligare ett bra kast. Jag tror att det blir layup därifrån. Utan att det är ett... Det är inget dåligt kast. Nej, men precis. Ja, den slutade rulla till slut. Ja, det var klokt även om det. Hon hade säkert haft det i sig, men det behövs inte riktigt i det här läget. Nej, precis. Det är tillräckligt mycket precision och kraft och förmåga som krävs därifrån hon ligger nu. Ja, det är så, åh, nära. Så nära. Frågan är om de kommer kolla att den var inne eller inte. Svårt på det här läget. Det var faktiskt väldigt svårt att säga. Ja, även för oss, ja. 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 Åh. Nöpligt. Mm. Ja, då. Så säkert ut. Lite av... Just det. En provisional för att de inte är helt säkra på att den inte är safe på andra sidan. Klokt val. Ja. Det här är troligtvis då 50 kastet vi får se här då. Det lärde ju vara. Det där trädet som hon träffade står ju ändå ganska långt utanför cirkeln. Kommer hon fram på en av dem? Fram. Ja, och de dömde att Elina var inne innan, vilket jag tycker är helt rätt. Det är benefit to the player, brukar man säga. Ja, det var ju inte tydligt för oss heller. Ella Taylor tar ett väldigt fint par på det tuffaste hålet på banan. Och greppet om andra platsen är med det också. Ja, det får man säga. För det avslutande hålet. Ja då, vi fångar högersidan. Tufft hål för Matilda, men återigen, hon har ju väldigt många fina birdies bakom sig. Vi går till MPO check-in. Nu är vi då på hål 18. Och Ture har ett kastledning mot Dennis Augustsson. Mycket riktigt. Ja, han lägger sig bra där också. Och Dennis face, tror du? Ja, det tror jag. Ja. Så får jag också se Fritjof Fagergren. Ja, den där var het. Ja. Och du ser den röda korvpositionen här. Just det. Det är lite längre än den gula.
Där gömmer sig en Europamästare. Med puttsättaren där. Han visar på att linjen är den ska åtminstone. Det här är förra årets nationella tourvinnare. Isak Andersson, Sundsvall. Stämmer bra. Där har vi en vacker avslutningsputt. I kistan. Exakt så. Stort grattis till Ture Valtonen. Linköpingspojken, sponsrad av Innova. Riktigt snygg sista runda. Ja, det är otroligt bra. På alla banor. Ja. Dennis Augustsson får en stark andra plats. Men åter till FPO, Rickard, och hål nummer 18. Ja, här ska vi knyta ihop det. Det är 104 meter som ska avklaras här. Jag har inte Matilda haft några problem med en enda gång. Han har väl varit lång båda gångerna till och med, tror jag. Jag tror det. Ja, rätt fram bara över OB, så behöver man tänka mer på det. 4 på 11. Låter som en gameplan. 6 på 11. Yes. Oh, lycka till, sista nu. Lycka till, lycka till. Vad trevligt. Liksom Ella korrigerar mycket väl. Ja. Oj, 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 vad snyggt. Låg innan med lite vänster förra rundan, men det där var inte mycket att klaga på. Nej, satt han inte spiken i kistan på 17 så var det här definitivt det. Ja, precis. Då pratar vi om andra platsen. Där hon ju ligger på plus 15 mot Elina Wilhelmssons plus 19. Kan vi ha någon på tjejskard också, men jag tror inte någon kommer ner i plus 15-nivå. Så otroligt fint. Ja, ändå läckert kast. Ja. Där har vi det. Full fart. Mm. Lite högre än tidigare. Men hellre lång vänster än kort höger i det här läget, va? Ja, det går att kora en vinnare därifrån också. 100%. Scrambla kan hon också. Mm. Jajamän. Det är ganska nu. Så kul att se birdies. Ja, det är allt. Alla birdies är betydelsefulla. Ja, det är ju så. Och Ella fortsätter imponera på nationella touren. Starkt spelat. Men starkast av dem alla under den här tävlingen i nationella touren, Hävlabruk. Matilda Ringbom. Snyggt, snyggt spelat. Övertygande och välförtjänt. Helt klart så. Plus 6 över 3 runder är mycket, mycket bra. Jag tror hon snittade över 900 på alla. Ja, det är läckert. Mycket bra gjort. Vi ska ta och få en liten sammanfattning också genom vårt leaderboard här. Eller leaderboard check-in ska jag säga. Och då får vi det svart på vitt här. Plus 1 var sista rundan för Matilda, alltså plus 6 totalt. Och sen då 9 kast upp till andra platsen och ytterligare 4 till tredje. Ja, och sen så såg vi Nilo spela på här på sista varvet och ta den där fjärde platsen också. Ja, klättra förbi Linköping Johanna. Och här får vi också MPO-resultaten, mycket riktigt minus 13 på Ture Valtonen den sista rundan. Galet bra, och det innebar också att han klättrade förbi Dennis Augustsson och Gustav Dahlén då. Mm. Mycket riktigt. Fina resultat även där. Kul att få se ett litet smakprov från det. För det är ju MPO vi ska följa i den sista NT-sändningen från Hässleholm den 20 september. Mm. Vill du kika på det? Upplösningen i FPO, och där kanske vi är i alla fall nyfikna på Matilda som vi tror är med oss här nu. Jajamensan, välkommen in i studion Matilda Ringbom. Yes, tack så mycket. Vad kul att ha dig här, och vi får börja med att säga stort grattis till en väl utförd tävling.
Tack så mycket. Det är roligt att få vara med. När kände du under den här helgen att nu har jag det? Eller var det på torsdagen redan kanske? Vad var något som jag kände? Som du kände att nu har du det här i din hand, eller grepp om en vinst? Oj, det, alltså grepp om vinst, där känner man väl aldrig riktigt att man har. Men det började väl kännas bra i slutet på andra rundan i alla fall. Det gjorde det. Ja, men det var ganska tryggt där. Var det något specifikt? Du är ju ganska allround i ditt spel ändå, kan jag tycka, som åskådare. Men är det något som du kände passade dig eller funkade extra bra under den här tävlingen? Alltså, jag har drivat riktigt, riktigt bra faktiskt. Det har varit jätteskönt. Många av hålen vinner. Sen är det synd att jag inte kunde putta, men ja, det löste sig ändå. Ja, exakt. Ja, vi fick se en del fina puttar, men du, som du säger, du driver det fantastiskt bra. Och jag måste ju ställa den här frågan. Vad tycker du om hål 3 på Hävlabruk? Jo, men ja, det passar mig. Jag gillar det. Ja, vi fick ju se 3 stycken ganska lätta, såg ut som birdies dessutom från ditt håll, på ett hål som han har spelat ganska svårt. Så det var väldigt imponerande. 2 birdies till och med och en eagle. Ja, det är på hål 10. Pratar vi om hål 3? Ja, det var det hål 10, ja. Men igel, jag skulle komma dit. Hål 10. Det gillar du också, det hålet, kan jag tänka mig. Ja, det var ju fantastiskt igel du fick se. Ja, det var helt otroligt. Det är min första igel någonsin. Och att få den på film är riktigt häftigt. Ja, det är många som aldrig får en igel faktiskt. Det ska man suga i sig. Ja, men helt klart. Ja, det var läckert att se. Och som sagt, över 900 på alla rundor. Det måste vara ett mål du har, gissar jag. Eller sätter du upp en ratingmål för dig själv att du liksom vill jobba upp över 900? Alltså, det är klart jag är jättenöjd med över 900 i rating på alla. Jag har väl lite svårt egentligen att sätta upp mål på rating, eftersom att det beror så mycket på vad alla andra gör också. Och lite det här att kunna vara själv, alltså hur har man det spelar liksom. Nu tappar vi skoliga mål än ratingmål som jag sätter upp. Ja. Vi tror vi hängde med på ett ungefär där också. Vad har du liksom, eller jag tänker så här, jag är väldigt nyfiken nu, för nu här, resultaten i den här tävlingen innebär ju att Ella är fortsatt totalledning av Toran, väl, och du är 2. Yes. Har du några planer för att åka ner och utmana Hässleholm här nu då? Jag funderar fortfarande. Jag har en del med jobb och skola. Så att vi får se lite hur det passar in. Ja, och jag måste fråga en annan sak också. Jag har ju förstått det tidigare som att du har hållit på väldigt mycket med simning. Ja. Simningen har hindrat dig från att diska fullt ut här nu. Hur ligger det till med simningen nu för tiden? Jag simmar fortfarande och tävlar, så att det är lite det också. Efter den helgen då som Hässleholm är, så är det 5 helger med simtävlingar på rad. Ja. Så att det är en del sånt också, så det är mycket helger som går åt. Men det här blir sista säsongen, eller sista terminen som jag simmar, tror jag. Sen läggs fokus på annat. Ja, härligt. Spännande. Det låter som en eventuell satsning här, eller vad tycker du, Simon? Ja, vi hörde det. Vi håller tummarna för både att du dyker upp på NTN i Hässleholm såklart, men också på att det är en discgolfsatsning på gång. Det hade ju varit fantastiskt roligt. Vi har kollat lite snabbt. Du har spelat 3 Europatourtävlingar och 2 nationella tourer, och så var du med på SM och tog en fin 7:e plats exempelvis. Har du någon mer tävling planerad, eller är det den här NTN i Hässleholm som är eventuellt ytterligare en tävling den här säsongen? Ja, det är nog den tävlingen som är den sista. Ja, tänk dig just nu då. Sen är det KM nu i helgen. Så att det är ju såklart en viktig tävling också. Men inte riktigt av samma klass. Ja, men det är ju årets viktigaste tävling överallt. Det måste man faktiskt hålla med. Jag måste också fråga. Jag påstod ju här att jag kunde i alla fall inte hitta att du någonsin har varit utanför pallen på nationell tour. Stämmer det? Kan du bekräfta detta? Oj, det vet jag faktiskt inte. Nej. Jag tycker det låter som att du inte har varit det då. Ja. Ja, det är som oss. Så vi respekterar att du inte vet det. Ja, nej.
Faktiskt, det skulle kunna stämma. Skulle också kunna inte stämma. Dålig koll. Mm. Ja, det är lite antingen eller då. Mm. Är det något sista medskick som du vill skicka med till tittarna här? Eller hälsa till någon eller någonting sånt? Ja, men jag skulle vilja tacka mamma och pappa i så fall. För att de stöttar som är. Och sen så den kläda. Mm. Jajamän. Det blir ju ännu lättare här nu för det. Tack Häfflappen. Superfin annan och tävling. Vad sa du? Ja, nu pratar vi lite i munnen på varandra. Jag tror vi är en liten fördröjning här så att vi hamnar lite omlott. Aha. Du får avsluta här. Mm. Nej, men tacka Flippapp och tacka Häffla för en superfin annan och tävling verkligen. Härligt. Ja, vad kul. Och då får vi tacka för våra tal och så återigen säga stort grattis och hoppas jag att vi hörs och ses mer framöver, Matilda. Yes. Tack så mycket. Ha det bra. Ha det bra. Men då så, fick vi pratat med vinnaren. Alltid lika trevligt. Ja, det var väl fint att runda av här nu på det sättet. Ja, nej men exakt. Så är det. Så nu återstår det för oss att tacka också alla tittare som har hängt med där hemma i soffan eller var ni nu befinner er. Och följt med på de här tre rafflande rundorna och fått se Matildas defileringen i mål på en fin seger i Häfflabruk deltävling 3 nationella toren. Ja, verkligen tack för alla som både tittar och kommenterar som du säger. Och det finns historier här som vi får ta upp senare som inte var så lätta här. Vi tänker på dig, Jonathan Kvarmo, Gorbismannen. Jag får lyssna på podden så kommer det historier där. Jajamensan. Men då återstår det bara att säga tack för ikväll. På återseende den 20 september. Ha det så bra. Ha det bra.